om det här vilse den här gången. Jag kan starta, ska vi se på det. Ja, jag dog. Bra. Då har vi ju två team här. Eller, ja, men det är ju så här. Jag står med den här 9 mm sniper bussan och möter en kille med en QBZ. Ja, det är kul. Nu har jag ett problem att jag ska lära mig vad alla jävla vapen heter. Det Nej. Kan inte jag än. Det behöver du inte veta. Jag har ingen aning. Du ska bara veta att du ska döda de andra. Det räcker. Ja, men det är en bra start för mig. Och så kom ihåg att alltid skifta över till automat eld eftersom det är single fire som standard på alla bussar. Ja, och det fick jag lära mig igår eller vad det var, vilken knapp det nu var. Typ F. Kanske. Jag har lagt det på F, ja. Så. Ja, eller också det... trycker du på den siffran du har vapnet på så händer det. Ja, bindas inte med det. Ja. Åh, vad har jag fått för notifikationer? Åh, titta, stackars Johnny har fått en följare. Oj. Ja, men dra med baklänges. Och jag har inte streamat överhuvudtaget. Skicka en invite då. Ja, du är inte online enligt listan än. Jaha, jag står i... Skulle... Väntar i lobbyn. Nej, jag ska inte vara med. Nej, okej. Du sitter bara och tittar då. Uppdatera lobbyn då. Då brukar jag hoppar bara in för att Toffa hade problem. Ja, men då kan du sitta kvar. Han är riktig vän. Men då får du ju bli kvar länge. Fy fan, parvontus. Ja, men jag väntar ju på tills det blir golf, monopol eller scrap mechanic. Ja. Du ser hur länge jag får vänta, liksom. Precis. Men det låter väl bra nu i... Än så länge. Vi ska se vad som händer när jag hoppar in i spelet. Ja, för er som inte har riktigt hängt med vad som har hänt här. Jag har startat och stängt streamen flera gånger. Jag har haft jätteproblem med att streama just på G. Så förhoppningsvis så har vi fixat en lösning här nu tack vare hjälp utifrån Mellolight och Stamsite och eventuellt de andra två också. Jag vet inte. Jo, Akka var också med. Ja, Fuskis får också lite hjälp. Ja, men alla hjälpte till. Alla är jätteglada. Nu är vi en familj här. Ready up. Ja, det... Åh, fy fan, nu ska vi se hur det här går då. Men, kör du all grafik på Max, Toffe? Det tror jag. Jag har inte ställt in. Alltså, grejen är att jag har spelat det här typ 3 matcher. Jag har inte hunnit med ett skit, alltså. Det är det jag menar med att det är så jävla korkat att köra en stream på ett spel som jag varken kan spela eller har ställt in eller vet hur det funkar eller ja, någonting. Men vi får se. Jag ser däremot att min CPU jobbar fruktansvärt hårt. Där har vi någon. Vem är det? Det är Mellolight, för fan, det är ju du. Här ska du få en snyting. Rakt på näsan. Och kan man göra hoppgrejer också? Ja. Kan jag göra sån? Är det bara hoppa och slå, eller? Ja. Och. Ah, kolla. Då slår du hårdare, vet du. Ja. Dream sniping på hög nivå. Fullt jävla krigare. Oh, go for the groin. Go for the groin. Jag måste också gå för groin. Ja, men alla kan inte gå för groin. Då är det ju kört liksom. Okej, okay, go for the butt. Go for the butt. Nu jäklar, nu är vi igång. Hoppas jag. Nu ska vi se väldigt bort. Det är en livestream, älskling. Måste vårda språket lite grann. Exakt. Lite grann, men... Ja, men vi måste ju veva in, Toffe ordentligt här nu, så vi hoppar väl på lägenheterna så det blir action. Åh, fy fan. Ja, cool där borta, vid lägenheterna. Yes, det är bra. Har vi sikte. Ska vi... Vi försöker köra någon form av samarbete, hoppas jag. Ja, vi är ju en squad, så... Ja, perfekt. Nej, vi hoppar varsitt hörn av kartan. Ja, precis. Vi möts i mitten. Ja. Jag känner att jag har... samarbete, man vinner ju. Hoppa nu! Hoppa in! Jo, men när vi är uppe på lägenheten, när det har vi gjort förut, då har man ju försökt kanske gått två stycken i samma hus. Förstår inte varför min gubbe faller hela tiden. Därför att... Ja, men den faller i luften och det är någonting som inte... Ja, men ni är ju fortfarande mycket högre upp än vad jag är. Ja, jag vet inte. Ja, trycker du framåt? Precis. Nej.
Jag kommer inte komma fram. Heter du Toffe Backlin eller har du hittat på det som Chris Whippet? Det, jag har hittat på det. Det är en... ja, ska man säga. Ja, det är ett påhittat namn helt enkelt. Så jag heter inte Toffe Backlin. Det hade varit jävligt konstigt om jag hette Toffe Backlin. Jag hade varit unik med det här namnet i Sverige i alla fall. Men nej, så är det. Det är ett påhittat namn. Ja, jag kommer ner till er. När jag har kommit fram. Hur verkar det fungera nu då? Är det så pass att bild och ljud inte dummar sig? Kan vi ha löst problemet? Ja. Det smäller jävlar. De träffar jävlar. På folk. Ja, folk källaren, här, alltså. Kalle. I vårat hus. Här alltså. Ja, längst ner. Jag har ingenting. Jag har ingenting. Jag är helt naken typ. Ja, ja. Jag är en kilometer ifrån er. Åh, oh, fan. Jag har haft den här, det här problemet, en uppdatering, att min gubbe vill bara rakt ner. Jag vet inte varför. Jag har inte orkat bry. Nej. Jävlar, det är fullt krig där ute. Jag måste... Nej, det... här fanns det ju någonting. Crowbar vill jag inte ha. Det är bättre än ingenting i alla fall. Jag kan inte ens upp. Det är fan smidigt. Där har vi jag någonting. Vet inte om han var ensam eller hur det var. Jag hör ingenting mer just nu. Har du sett eller hört någonting, Fuskis? Nej, jag är ju död. Jo, men spectator eller är du kvar vid din kropp? Nej, jag är spectator. Det är så otäckt, för jag vet ju vart han var förut, men han lär ju aldrig vara kvar där. Jag är på väg ner. Han lär ju vara inne. Jag kommer på berget bak. Ja, jag såg det. Men frågan är, vi borde stråla ihop oss på något sätt. Har du något vapen överhuvudtaget, eller? Jag. Eller någon av er? Ja, jag har en AK ett tag, vet. Ja, men det är bra. Ja, jag har AKM-16. Yes, jag försöker ta mig mot er så vi kan göra någon form av gruppattack. Ja, men jag hackar ju närmare. Jag är ju ute. Jag är på väg ner till er. Jag har ju inga andra grejer. Ja, okej. Okay, jag har en pistol. Det är liksom... Ja, en hjälm i alla fall. Det är något. Oj. Jag ser att min CPU arbetar... jävligt hårt med det här spelet. 71%, 72, 80. Ja. Så länge det låter bra i streamen också. Ja, ja precis. Men då har vi ändå löst det här problemet. Och det flyter på för mig också. Här är du, Toffe. Kom in här. Här. In här. Här. Där. Här. Har du grejer? Toffe. Ja, jag är här, jag är här. Au, här. Kolla där, vet du. Ska finns ha? Hjälm och två väst i det här huset. Japp. Jag har en... Det kommer jag inte ihåg. Jag har fem, det finns en två väst på första plan. Här har du ammo då. Ska se. Ja, där är den. På lådorna. Två västar finns på andra våning i driver. Ja. Då ska vi plocka samma hus som vi är. Ja. Ja, jag ska ha en två väst. De är ju förmodligen i något av de andra husen. Jag hör ju det smäller som väskor här också. Ja, jag ska springa och leta. Jag försöker hitta en väst här. Här har du väska. Här har du grejer till tjockan. Där har du dem. Här har du... Jag tar upp allt, jag fattar inte vad jag håller på med. Jag tar allting. Är det här som jag ska... Ja, det är säkert skitbra. Ser ingenting i de andra husen. Fast det någonting här uppe. Kapten Morgan, följ min kanal. Tack så jättemycket. Välkommen. Här har du. Här har du. Toffe. Hittar du? Fan, vill du ha? Vill du ha en bit? Ja, det är det jag behöver ha just nu. Jag letar. Det var lätt. Jag börjar komma ut i trapphuset.
Jag springer. Där fanns det ingenting. Här. Här. Har du en väska? Ja, väska har jag redan. Är det två? Här har du en väska. Här har du väst. Här är väst. Där har vi den. Så. Någon som har 5.56 ammo och något sikte. 5.56 säger du. Inte en enda. Och ingen sikte heller. Vad ska du ha till för vapen? AK och en mini 14. Ja, du kan få typ 20 burr utav mig. Ja, det är det. Men kom ner så sticker vi till nästa hus och kollar. Japp. Toppa han står kvar där uppe. Ja, jag är på gång. Kom här. Försöker lära mig de jävla husen. Ja, de har. Mello. Där hade du shotgun ammo om du ville ha. I den där lådan. Ah! Fuck, de var uppenbarligen i huset bredvid här. Någon som har möjlighet att springa runt baksidan och rässa mig, eller? Jag försöker. Jag står och vaktar, Stefan. Har jag ens bandage? Jo, jag har bandage. Ja, men jag kanske måste ha en annan bandage. Jo, de kommer ut på baksidan om du kommer möta dem där nu, Toffe. Ja. Nej. Och jag har stått och tittat, vet du. Han är där till höger, han dödade mig nyss. Typ där. Nej, jag är knockad. Jag kryper mot Toffe. Jag kryper mot Toffe. Pressa han, fort, pressa han. Vad fan ska jag... Han kommer, han är där. Han är på mitt lik. Skjut han! Jag ser han i fan där. Oh! alltså, det är ett tips för det här spelet. Se till att ha typ Discord och så rätt så lågt så du kan ha högt i spelet. För det är så jävla mycket lättare att höra folk när de går då. Ja, jag hör ju att det krakar. Alltså, jag är bara dålig allmänt på det här. Nej, det gör inget. Det gör inget. Nej, det är så det är. Det gör ingenting. Men vi kommer att ge dig skit för det. Ja, exakt. Oh, ready up. Ready up. Det är bara fuskigt att vänta. Han som håller det alltihopa. Är han kvar? Jo då, han är kvar. Han är med. Ja, men jag hör han inte. Han säger ingenting. Nej, han var ju lite ute där ett tag. Okej, då gör vi ett nytt försök. Nu ska vi försöka hålla lite mer fokus på vad vi håller på med här. Ja, det enda som kan låta det spraka lite i din mick, Toffe, det är ju när han laddar in kartan. Jo, men så blir det ju. Det räcker med att jag startar ett spel så blir det samma sak. Ja, precis. Men så länge det inte håller på att dumma sig hela tiden. Ja, ja nu hörs det. Men, ja, men. Välkommen tillbaka, du. Ja, det är Fuskis som väljer nu då. Ja. Eller någon. Jag går efter Discord-listan, jag tycker det var smidigt. Ja. Ja, men det funkar. Vi delar upp det är helt klart. Var tog alla äpplen där du kunde kasta häromdagen? Det är bara på Sandbox. Det är bara en månad du kastar äpplen på den. Okej. Fuskis, vart vill du hoppa? Har du ändrat sensitivitin eller vad har du gjort? Det blinka till nyss namnet ditt, men sen händer det inget mer. Ja, något är inte som det ska. Vart vill du hoppa, Fuskis? Du bestämmer. Ja, vi ska in på... Oj. På skinke. Där ja, rätt in i smeten. We're all going to die there. Ja, se till att hålla inomhus för vi kommer att få minst två stycken, vad heter det,
bombardment typ på de första minuterna. Jag vet inte vad det är, men jag vet inte vad det är med den här byn, men det är bara sprutar red zone hela tiden. Ja. Autist Powers har precis följt kanalen. Tack så jättemycket och välkommen in till streamen. Här får du se en noob på hög nivå när det kommer till PUBG. Så jag hoppas att det är kul på något sätt. Men nu är vi i alla fall igång. Så ska vi dra ner till vad det nu hette. Vad hette stan? Porzinki. Det här kan ju också vara jävligt bra för mig att lära mig faktiskt vad alla namnen är. Eller ja, vart städerna ligger, vad de heter. Man har lite koll på kartan. Fram kartan. Jo, men det kan vara bra att få det liksom inprintat i huvudet. Nu kan vi se hur många team vi har med oss. Det är vi. The fuck? Det är vi. Perfekt ju. Hur är detta möjligt? Det här måste ju vara... Jag har aldrig... För de andra vart vi... Fan, det låter som en robot. Nu kom... Ja, du har inget problem. Vet du vad du laggar, Fuskis? Har du familjemedlemmar som sitter och lallar med nätet, tror du? Nej, det hoppas jag inte, för i så fall är det jomblun. Ja, har du. Jag stänger av allting. Stund. Kör ett TP-test och bara kolla om du har tillfälligt problem. Eller det var det första jag gjorde när jag satt med vid datorn. Eller gör som jag gjorde en gång. Lyckas på någon jävla vänster klicka i att jag skulle ladda ner uppdatering till spel på Steam fast jag spelade. Ja, det är jätteroligt. Då gick det sikt, kan jag säga. Ja, det kan jag. Nu lät det bra en sväng. Ja, faktiskt. Ja. Ja, jag har stängt av allt. Ja. Har du ökat typ kvaliteten på Twitch eller så? Du streamar i mycket högre än vad du brukar göra. Ja, det gjorde jag ju. Ja, för där har du nog det. I sådana fall. Ja, jag ökade 200. Ja. Jag gick från 2,5 till 2,7. Ja, för nu låter du perfekt. Så att det är något med din stream där. Ja, jag stängde av allt. Hjälm. Fan, jag hittar ingenting. Alltså. Nej, det är jättedåligt med grejer. Ja, det är, vi är fel hus. Det där handlar om. Sluta upp med det. Ni är för dåliga för lite grejer. Nu. Ja, VSS. Glöm det. Aldrig. M406. Nu börjar det ordna. Nej, men titta, en M4. Trevligt. Jag såg fel. Hittar inte ett shit, alltså. Det springer bara förbi alla grejer. Jag kommer inte ens ihåg vilka hus jag varit inne i och inte. Fan smart. Sopa. Men får inte komma in på systemet. Hon är katteglassen. Åka på mig om de vill ha. Det hade varit fint, hörde du. Jag kommer på bumsen. Jag bara lyckas hitta ut i alla de här jävla husen. Där uppe, ja, jag ser vilket hus det är. Jag hittar så mycket SMG-prylar så att det är helt dumt. Fått någon kyckling än? Nej du, Torak. Det känns som att det är ganska långt kort innan det blir någon kyckling här. Du. Där har vi en... Jag behöver någonting till pipan på min SMG. Alltså. Gör du något sådana fynd? Så. Jajamän. Det fanns sådana där också kanske. Där. Vad fan ska det vara för skott i den här rackaren då? Bakom ska det vara 762 i.
5.56, eller plockar jag upp fel vapen? Ja. Upp. Ja, just det. Ja, M16. Ja, det tog jag alla. Kan jag säga. Då ska vi se. Där har, ja, men jag hittade AK:n. Då tar vi bort den. Och sen ska vi ha där 7. Så. Laddar upp den. Ja, nu har vi i alla fall någonting att skjuta med. Piu, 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 piu. Försöka hitta... Vi ska se vad fan saknar. Jag skulle behöva ha... Jag har inte ens en väska, vad fan. Oj, ja, det tror jag det fanns i det huset som du gör. Okej, okay, ja. Huset bredvid mig finns på. Ja, perfekt. Jag går dit. Ifrån det jag kom om man ska. Jag rekommenderar att du stänger av Discord-overlayen. Oh, okej, okay. Ja, hur fan får jag bort den då? Kan jag göra det väldigt enkelt, tror jag. Ja, i Discord. Det är i Discord. Alltså, frågan är för den jäveln poppar upp ibland. För att jag har stängt av den flera gånger. För den där hemma, ja, du måste, det måste, du måste stänga av den, att du inte ska ha den aktiv. För annars ploppar den upp helt random i olika spel. Ah. Jag är på väg bort igen. Yes, jag försökte, ja, jag sprang över väskan flera gånger. Så... Ja, det är ett tips är att du trycker på tab när du springer in i ett rum. Ja. För det är så jävla lätt att missa grejer. Det är bland annat så om du ser en level 3-hjälm bakifrån så ser den ut som en level 1-hjälm. Oh. Det misstaget har jag gjort, kan jag säga. Där är jag. Och så till exempel att det kan ligga grejer bakom en dörr du öppnar, så då är det också skitbra att ha tabbat, för den syns i tabbningen. Ja, precis. Det ligger ju i en helt annan lista där. Ja, men det är fan bra. Tora kan snacka också om det där med tab och sånt, men det ska gå in också, det ska sätta sig i järnmärgen. Ja. Järnmärgen, vad fan är det? Ja, men man säger ju ryggmärgen, men järnmärgen, det är ja. Mitt nya. Och så ska man inte trycka på shift-tab samtidigt, för då hamnar man på ett annat ställe. Hamnar i Discorden. Oj, yes! Psakissen här. Suppressor. Tack för det. Gött. Hej, vad ska du med suppressor till? Hej, babajs. Kan du ge till mig istället? Ja, det är så det funkar. Ja. Han måste försöka. Vi drar hit. Ska vi ta och börja på dra oss in i cirkeln, pojkar? Ja, jag måste ha lite ammo. Är det någon som har, vad heter det, sniper? Nej. Redigeringen av gubbar. Nej, jag har ingen sniper. Redigering. Vad fan är man där? Oh, men vilken tur vi har hit. Whoa, sorry. Vem? Oh. Nej, det var jag. Ja, skrämsel. Skrämma liv ur mig. Ja, jag ska inte hålla på och blippa i menyer nu. Det får vi fixa till nästa gång. Jag skulle behövt ett bra, bättre sikte. Ja, jag säger detsamma. Jag kör bara med vanlig sån iron sight. Ja, men det har jag ju bättre till det. Har du det? Ja, men då kommer jag till dig. Ja. Jag har nödanget. Mm. Ta er in i cirkeln. Standard. Yes. Så fastnar jag på någonting osynligt. Vart är du? Jag lägger det här. Ja, på väg upp. Är det mer du behöver? Ja, om du har någon extra badge typ. Eller, gå in där, nu är det rödzon. Det smäller. Där ligger det grejer. Jag bara plockar vad du vill ha. Mm. Oj, det var jag. Jag råkar komma ihop tangentbordet. Var red. jag slog min usen i tangentbordet. Aha, jag tyckte det som ett skott, ja. Ja, det var ett skott. Okej, nu ska vi bara... Håll i hatten nu. Håll i löständerna. Andra hållet, Toffe. Andra hållet? Vi ska väl för fan in i cirkeln? Kolla minimappen. Ja, men du är i fel cirkel. Du ser var de andra är. Ja, det röda är inte den cirkeln man ska vara i. Nej, det röda ska man vara borta från. Här får man bomber i huvudet. Aj. Det är jävligt dumt att springa in i den cirkeln då, känner jag. Ja.
Ja, annars får du såna där i huvudet. Mm. Jag är tur man inte var där i alla fall. Är det någon som har massor med 762? Då tar jag gärna emot lite grann. Ja, massor av att ta i, men... Så där. Jag har... Jag har 50 skott på... 556 och 40 skott 762. Och så har jag fullat dem av vapen. Jag kör inte över mig nu. Ja, ni håller åka på bil. Ja, vi kommer. Fan, jag måste ha bättre sikt. Jag kan ju fan inte ha bara två gånger på mini 14. Jag har det tre. Jag tar gärna två gånger. Ja, vad bra. Ska jag ha 4 eller 6 på mini 14? Får vara glad för det lilla man har. Precis. Ja, jag har 3x på... Borde vara på graphics, säger du, Torak. Vad ska du... Vad är det för dem? Jävla animeringen på gubben när man går in i tab. Ja, det är på settings, gameplay, inventory character render off, högst upp på gameplay. Där har vi, tack så bra. Ut och jaga, nu ska vi ha grejer. Men ring, ja. Ja, då tar vi nu, kommer vi tillbaks. Ja, det kan ju ligga ett 4x eller något där, vet man ju. Det har varit tomt, det är ju helt dött i det här. Är... Två väst in hos mig. Ja, jag har ingen. Jag har ingen väst. Ja, jag har väst. Jag har väst. Vilket level 1 visserligen. Då ska vi se. Då ska vi se. Vad har vi här då? Och som sagt, jag tar ju gärna någonting till pipan på min ump. Bättre än flashhider. Ja. Där har vi tre skor, ligger... hittar jag. Skar ligger här uppe. Men Mello, kom hit. Ja, här. Kom. 9. Du har 3x den, eller? Mm, får du... Här. Då vet vi. Tack. Det finns 762 här uppe. Var det någon som behöver det, va? Ja. Tack. Kom jag upp. Oj, där var en sån. Stänger vi. Extended SMG finns det här också. Oh, alla dörrar med brevlådor som när man går ut på. Kan det vara så enkelt? Ja. Det ligger ut, var ju två level 2 väster här. Vad är det här? M416 och fan allt möjligt ligger här. Det ligger en skal där borta. M16 fanns, men om M4 fanns väl inte, va? Ja, oh, 762. M16A4 såg jag vart. Två väska här om någon ska ha. Jag har en två väska. Vi behöver nog ta och dra oss rätt så snarast. Oh, det går inte artigt. Det går inte att ha den där. Mm. Jag har inte sett. Inga små lite extended mags och grejer. Oh. Här. Där går vi ner. Thank you. Varsågod. Ja, kasta ut lite skit. Har du varit inne och loot här? Hittar du suppressor? Ja, det är det. 1400. Nice. Ja, vad är den jag hittade förut? Japp. Go, go, go. Åh, förlåt att jag inte hänger med i chatten. Anton, ja, det stämmer. Precis som Tora kan säga, det är PUBG, det är inte Fortnite. Fortnite spelar inte vi. Nej, faktiskt. Jag ska inte snacka skit om Fortnite, för jag har aldrig spelat det själv, men jag tycker inte det ser speciellt kul ut. Men det är min sak, det är min smak. Och över bron och bli dödad på en gång, eller? Ja, kör du. Vad menar du? Kör dit. Oj. Gå på dig. Jag är död. Jag är död. Eller nere.
Jävlar, vad fan gör jag nu? Knocked out. Ja, och stann. Det innebär att jag, jag är nere. Jag är nere. Okej, jag kan bara fly alltså när man är knockout. När man är knockad. Okej, okej. Det är all den tiden för att fixa loot och så dör. Ja, det är väl ungefär där det går ut på det här. Oh. Någonstans. Ja, vi har ett nytt försök, eller? Ja, jag är med en runda till sen. Måste jag gå. Yes. Matte då, när kommer han då? Jag vet inte. Är han kvar? Eller han kanske till och med på jobbet? Nej, inte fort. Ja, Hägern, kom hem, kom hem! Kom hem, kom hem! Han snackade om att han skulle vara kvar extra länge. Så vi får väl se. Han är bara för att han inte vill spela med oss, eller? Ja, man undrar ju. Man undrar ju. Jag är rädd att spöa dig. Vad säger du nu? Han är rädd att du ska spöa. Du ska äga när han kommer. Ja, ja. Det är de flesta när de spelar med mig har jag hört. Mm. Ja. Eller? Ja. Eller? Det är bara det vi väntar på. Ja. Tackar man. Jag sänkte Dreamlabsen på Vision Vino. Yes. Däremot har du nog knas med din sens på Discord. Den är nog för känslig, tror jag. Eller den är inte för känslig, rättare sagt. Den är för okänslig just nu. Bättre oss... nu då? Ja, det märker vi. För antagligen så säger du saker som inte vi har hört. Overlay. Nej, det är som vanligt. Vi bara skiter i det. Notifications, ja. Vi ska ha... Var fan tar man bort den där skiten då i spel på Discord? Games. Running games. Nej, den ska vi inte ha. Vad ska du ha? Den här jävla in-game-tjosan. Att du kan in-game se vem som snackar. Ja. Den är... Den borde väl ligga typ overlay. Ja, overlay ska du ju stänga av. Där, enable overlay. Så enkelt var det. Perfekt. Då är vi ju hemma där också. Så ska vi bara se till att jag ser vad jag håller på med här. Vad vill ni hoppa? Vänta nu. Den ska upp. Oh. Är Mello som väljer eller? Ja. Ja, då tar vi Lost så där nu. Lost Leones. Oh. Lost Dödos. Ja, precis det. Plötsligt Dödos heter det. Det är där vi ska. Okej, nu är jag med. Jajamän. Dive. Försöker vi göra lite nytta då? Där blir nog bra någonstans. Är det någon som kommer flyga till... vad fan blir det där? Södersidan av stan, eller? Jag satsar på hangaren. Hangar? Norra. Okej, okay. Jag försöker ta mig på södersidan så fort det går då. Vadå? Ska du sticka ensam dit? Nej, men det är ju samma ställe fast vi är på... Så att inte ja, sitter men vet samma du hur jävla kåkar. Stort det är? Där. Det är ju minst fyra team som hoppar, kan jag lova. Vi ska hoppa inte för långt bort, Hoffe. Det är inte smart att göra. Jag är på väg tillbaks! Ja, annars får du stryk. Ja, med käppen. Nej, men vad fan, det var ju inte någon av er som landade här ju. Oj då. Bloody hell, cykelställ. Självklart, där jag landar finns det ingenting. Om det är någon som fiser på mig nu så dör jag. Hjälp mig. Ja, jag ska se om jag kan hitta någon form av... Vart är ni? Jag har en handgranat. Det är vad jag har. Bullet loop. Vart är ni allihop? Ja, nu dör jag. Jag måste ha någonting att hjälpa dig med. Hjälp mig, kom!
Jag kommer, vad fan, du springer ju åt fel. Nej, men jag visste ju inte vart du var. Jag var ju med vapen precis bred. Har du någon vapen? Han är obeväpnad, tjommen som är bakom mig. Ja, jag kom du. Ja, skjut. Där har vi i alla fall bandage. Fan tog han vägen då? Jag vet inte. Fanns det mer vapen inne i huset du var eller? Nej, inte vad jag såg. Ja, men alltså är det någon som fiser på mig nu så dör jag. Jag hittar pistolen nu. Ja, ja, men vad fan tog han vägen då? Åh. Oh. De sprang säkert tillbaka för att hitta vapen. Ja, då får vi Mello ta han. Ja. Ah, det här är stressigt då, då får, alltså. Då får jag ta. Mm. Ser han eller? Ja. Jag tror de var två stycken där. Åh, här. Vart är de? Tacka gudar. Jag kommer ner mot det. Yes, nu har vart jag lite kommande med också. Ja, han är död. Jaha. Var det bara en eller? Nej, de var två här. Jag är väldigt säker på att de var två här. Ja, men han var skjuten av någon så att han låg ner. Det är ju fler folk här. Oh! Nej, fy fan. Är du nere? Ja, jag är det är två pers. Jag är på väg. Ja, ni såg vart jag var. Det är två pers i det huset. Ja. Ja. Oh, spectate. Då får vi köra lite kontroll på vad ni håller på med då. Mello bara kasta grejer överallt. Oj. Inte ett enda jävla meds eller någonting någonstans där med fan. Gick du igenom hela huset, Kalle, eller? Nej, jag bara sprang in, hittade en pistol och sprang ut, ja. Det finns en M4 här nere om du vill ha. Press R to report the player you are spectating. Nej, det ska jag inte göra. Ja, jag det gör vill... man bara. Ja. Däremot så vill jag ha möjlighet att byta. Kan man byta? Ja, liksom? Page up, page down. Ja, det är dem. Där, okej, då har jag lite koll. Då kan jag spectata fler utav er. Nej, för fan! Där gick alltså du ner, Mello. Ja, han kommer hagelgevär runt hörn. Här ska vi se. Där är de. Ja, jag hade nästan en gem. Där har jag rensat. Ja, det har jag. Vad sa du? Där har jag rensat, finns ingenting kvar. SKS ammo, ljuddämpare. Ja, men vad fan, det är inget. Meds. Jag tog en, jag hade ingen väska så jag fick inte med. Nej, då är det inte rensat det. Vad skrev jag? SKS. Men som en västa till exempel, man kan bara ta med sig en västa. Du kan inte ja. Som, ja. Om den blir plocka dålig så byter du. Ja. Det är samma sak med väskor och hjälmar och sånt där också, antar jag. Ja. Den här är mycket trevligare. Ja, jag vet inte fan. Jag har ingen koll alls på. Det enda jag vet som jag tyckte om, det var AK och den här andra, vad heter den då? M16. De två tycker jag ändå är fine, liksom. Det är mina... Det är my way to roll it. Tryck på knapp. Ja, jag ska spy ut hjulet. Ja, men lite grann så. Och sen så vet jag att det finns ett vapen som heter UMP också. Eller UMP. Den gillar. Den är jättebra. Den är fruktansvärt bra i närstrid. Ja, Vector är också bra om du har den full uppgraderad. Ja. Ja, annars är den ju värdelös. Koffe, hur var det när du köpte din dator? Hur menar du då hur det var? Jag satt på nätet, jag visste vilken dator jag ville ha, jag köpte den. Typ så, eller... Eller tänkte du på något annat? Anton Atom. Vad kör du för? Det finns en 3 väst.
Jag kör ju umpen och 5.56. Ja, ah, okej. Okay. Vart dog ni någonstans då, pojkar? Jag ser ingen dödskallar någonstans. Ja. Två väska här inne om du tar det. Och jag har tre. Ja. Och jag dog, jag ser inte jag där. Jag ska kolla. Första huvudgatan dog jag på. Ja, okej. Eller? Ja, ska vi ta oss in i cirkeln, Fuskis? Mm. Jag gör någon jävla nytta nu. Ja, vi andra är ju döda redan. Precis. Nej, det gäller att hålla fokus på det man gör. Alltså, nu när jag väl kör den här rundan så var jag så jävla fokuserad på att bara hitta någonting så jag glömde till och med bort att det var motståndare med. Så när de väl dök upp i dörren där så var det bara, ja, jag är chanslös. Hejdå! Men jag tycker det här spelet är faktiskt jävligt kul så jag hoppas vi kommer köra det fler gånger. Ja, det är kul. Jag har inte spelat det på länge. Eller... ja, länge. Sen igår då var det ungefär vi dog inom 5 minuter med stoppa. ja. Ja, det var jag var helt värdelös. Det var precis efter Fuskis slutade spela. Ja. Vi hoppade in och så dog vi. Vi hoppade in och så dog vi. Var bara där. Du, jag blev nerskjuten i luften en gång. Vadå, när du fallskärmar ner? Ja, så när jag fallskärmar ner. Va? Japp. Den är ju helt sjuk. Vart har vi Akka då? Ja, men ni är typ på samma ställe ju. Det är ju perfekt. Ja, och inte på andra sidan stan som vissa försökte med. Nej, men jag tänkte att jag skulle göra en improvisation där och det blev inte något jättebra. .556 finns det 30 stycken, ta med det då. Ja, Anton har frågat hela storyn. När du köpte dator, Toppen. Ja, hela storyn. Ja, du kan ju dra hela storyn. Varför du köpte ny dator? Ja, vilken av alla gånger. Det har blivit många krascher. Det har blivit många nya datorer under många år. Ja. Så, ja men sista gången jag köpte datorn. Eller en ny dator. Det var ju för att min gamla... Jag fick bluescreen på bluescreen på bluescreen på bluescreen. Till slut så ledsnade jag. Och då gav jag mer eller mindre bort datorn till Mellolight. Och det visade sig att nej, det var bara ett litet stift i en USB-port på moderkortet som gjorde att allting kortslöt. Så efter han hade suttit i timmar och liksom hittat felet, då funkar ju datorn i princip klockrent därefter. Så det är en story liksom. Som andra ord, du hade för bråttom att fucka upp det när du satt ihop datorn så du knäckte ett stift. Nej, jag hade haft datorn länge. Och efter ett tag så slutade den fungera. Och jag fattar inte varför. Så, eller ja. Det är så konstigt också för att jag flyttar ju aldrig på min dator. Det är väldigt, väldigt, väldigt sällan jag drar in och ut kablar ur den. Den står där den står liksom. Men ändå så var det då, ja, den sprack på något vis inne i en USB-port. Och nu senaste då, varför mitt grafikkort gav upp. Det är troligtvis för att jag lyckas hällt någon form av vätska på kortet för länge sedan som efter några år hade alltså kortslut i massa jävla kretsar och grejer. Det var därför jag tappade portar på det. Ser du något eller? Nej, det small här nyss vet du, så det är det. Har du någon sikten du fuskar eller? Nej, red dot. Jaha, jag har ett 8 gånger som du vill ha. Har du någon SL eller? Nej. Så
Det går lika bra att snipa med Åkon. Men du kan inte ha 8 gånger på den. Nej, du kan inte ha. Nej, just det. Det är bara 4. Nej, 6 kan du ha. Du kan ha upp till 6 på alla AR, men du kan inte ha 8. Ja. Ändra det. Jag håller med dig helt och hållet, Torakan, där. Det gäller bara att nöta det. Man ska lära sig spelet, man ska veta vad man ska plocka upp. Alltså man lämnar vad är bra, vad är dåligt. Jag fattar ju inte ens att man kunde plocka upp bara en väst. Jag tänkte att man kan plocka upp fler västar och ge dem, men det går ju inte. Så att, ja, jo, men det, visst är det så. Nöta, det är det som gäller. Och jag känner ändå att det här spelet vill jag gärna nöta, för det är kul alltså. Ja, men fortfarande, det är ett väldigt svårt spel. Det kommer man tyvärr inte ifrån. Nej, men det är också någonting som jag gillar. Det ska fan inte vara lätt. Jag gillar när det är svårt. Det är lite småbuggar och grejer i det. Det är det fortfarande. Vet ni hur aktiva de är och fixa såna här grejer då? Ja, de är väldigt aktiva. Ja, okay. Det beror på vad man jämför med. Jämför man med HG som ett gratis spel så är de jävligt långsamma på vissa saker. Framförallt kan de vara väldigt långsamma på viktiga saker. Ja, okej. Okay. Tyvärr. Nu har de väl det här glitchen att folk kan skjuta. Du tror att inte folk det. Ser dig. Ja. Men du kan bli skjuten för att det stämmer inte överens det du ser. Mm. Vart det är. För den andra spelaren. Så att du kan ju stå helt. Så just det här att de låg på håll och sikta mot lövverk så försvann löven. Det är väl fortfarande va? Inte för mig i alla fall. Ja, det beror på. Det kanske inte är. Där har du en gubbe. Ja, det är något jag känner rent spontant i alla fall. Att det här spelet är ju inte klockrent för streams. Om man ska hålla full fokus, om man går in i en grupp på 4, man ska verkligen göra någonting i grupp och samarbeta, så är det jättesvårt att hålla en stream igång samtidigt, tror jag. Ja, ska du streama ska du nog köra själv, eller också ska ni bara vara 2 stycken. Ja, eller så bestämmer man sig i förväg att streamen kan vara igång, men man kommer inte interakta med streamen. Det är liksom de alternativ som finns, tror jag. Golf är ett jävligt bra streams. Ja, men det är det. Det är faktiskt så. Det stämmer, Marcus. Golf är jävligt bra streams. Det är inte bra för hjärtat, då. Nej. Nej, precis. Och vilket var det viktigast? Nej, jag vill i alla fall köra minst en match till. Du har jättebra interact med streamen, men du har en puls på 400 och hjärtat håller på. Det är få spel som gör mig så förbannad som golf, alltså. Jag vet inte vad som har hänt. Jag har blivit så kass på det på senaste. Jag blir så jävla arg, blir jag. Alltså, genuint riktigt arg, blir jag. Fan, gick du, Fuskis? Mm. Och inte säger du någonting? Nej, han bara, jag lämnar dig. Han bara, fuck you! Det är samma sak där. När man spelar en skåd, man ska ju inte springa med varann hela tiden. Blir man beskjuten, då är oftast då knäpper man med båda två. Ja, du ska ju inte springa på varann. Du ska ju ha en distans. Exakt. Men man ska ändå hålla sig nära gruppen så man kan hjälpas åt ifall det blir något skit. Liksom. Ja, man ska inte göra en toffe och hoppa på andra sidan kartan till exempel. Nej, det är en dum grej. Men kan vi prova att göra så här då? Nästa match vi kör så bara försöker vi verkligen fokusera på ett gameplay. Ja. Så får vi se hur det går. Säg det till Toffe McLean. Ja, men jag menar det. Det är väl jag som kanske ska skärpa mig. Nej, jag ska väl försöka överleva också. Ja, jo. Men visst var att man kan dö, men jag ska hålla fokus 100% på matchen istället för allt annat runt omkring. Så sorry till alla som sitter i streamen och skriver. Nästa match så kommer jag troligtvis inte läsa någonting av vad ni har skrivit. Men jag kommer läsa det efteråt. Jag kommer alltid läsa vad ni har skrivit, men jag läser inte just då. Jag tänkte faktiskt skaffa så här voice chat till när jag kör med VR. Så att den börjar prata med mig. Ja, men det låter för jävligt. Ja, men jag tror att det funkar, men problemet är att om någon skriver en mening som är typ en halv bok, då är det ju jobbigt liksom. Ja, precis.
Då kommer den rabbla i 3 minuter innan det tar slut. Sen ska den försöka catcha upp det som har skrivits innan, så du kommer alltid ha en jävla röst i huvudet. Jag springer till huset på andra sidan. En annan grej som är dumt är att jag har musik i bakgrunden. Det kanske jag skulle skita i också. Det är jättedumt på det här spelet. Så nästa match så kommer det inte vara någon musik heller. Vi stänger av den då. Det är så roligt. Ni överlever så länge. Ja. De är bara taktik. Smarta. Något jag verkligen måste jobba på, det är att lära mig titta över axeln. Jag har skitdålig koll på vad som är runt omkring mig när jag håller på att leta saker. Det blir fokus tror på ett ställe. Tror de ska komma och knacka det på ryggen? Eller? Ja, men nästan så. Men det är som när grabben och jag lirar, då vi brukar vara plojlira när vi kör, men då är vi bara ute och jagar crates. Jagar drops. Skjuter allt som... Ja. Det blir det krig 2-5 till typ en kilometer bort. Ja. Kan ni jaga? Kan ni jaga drops? Nej. Aldrig. Då dör man. Det är också såna här grejer som man ska lära sig att... Ja, jag hade ju siktat på droppen. För jag vill ha den. Men alla andra vill ju också ha den. Och de som är smarta, de sitter bara och skjuter ut allt folk som... Spel! Norr. Man kommer där. Så har jag en fluga idag igen som håller på att jävlas. Du är din jävla spray alltså. Det är... Nu, slåss de vid kraten. De brukar kolla på sig full squad. De har både koll på chatten och lyckas på... Ja, jag får hög med kycklingar. Det är alltså... Visst, det har väl med skill och vana att göra, men jag kan fan inte med det där. Jag kan inte ens spela golf och hålla koll på chatten samtidigt. I'm not that good. Jag har hört att flugor inte gillar golf. Alltså, försöker du bjuda in till någonting här, Marcus? Är du sugen på golf, eller? Ja, det är bra. Hoppas ni vinner det här nu. Det hade varit lite kul att se att någon vinner någon gång av oss. Ja, det är ju hela teamet som vinner om vi kör spår. Får jag också poäng då? Ja. Jag vet inte hur mycket, men lite får du. Ja, jag har inte gjort något direkt nytta i den här matchen, kan man ju lugnt säga. Har du träffat något spår? Nej, jag tror fan jag missade alla skott som jag sköt på den där rackaren i dörren. Man får väl poäng för vad heter det? Hur långt man går och allt möjligt. Mm. Travel distance. Ja, vi kan starta ett golfspel efter. Vi ska köra en match till ska vi göra. Sen kan vi dra igång en golf. För jag är fan sugen också. Men jag vill ändå försöka köra en seriös runda. Ett ärligt, riktigt försök på det här. Så där kommer det bli. Det finns 556 här nu. Fuskis. Mm. Jag slänger om lite grejer nu. Ja. Jag får med. Ja, det börjar krypa det. 20 kvar. Nu är det action där ute, hör jag. Kanske till och med ska dra upp det här ljudet. Bil kommer, Kalle. Ja. Frågan är ju vart. Där. Men vart sitter de som sköt på han först, undrar jag. Vad gjorde du av där? Jävlar vad du lagt grejer här då.
Compensator. Vad? Kan jag inte använda suppressor. Jävla skit. Skitsamma, de vet ju precis så. Kommer Samsack sitta i samtalet då? Ja, troligtvis. Drar vi igång golf så hoppas jag hoppar in. Annars är det ganska... Alltså det var ju folk 30, det kom ju skott därifrån nyss. Sitter säkert och trycker i huset. Där var de. Wow, vad de träffar mig! Aj, aj, aj. Så, nu skjuter jag sönder däcket. Bra. Jag tar och healar upp lite grann. Ja, det kommer ju fan folk där också. Vart är där? Ja, bakom deras hus. Ja, ja. Nej, lägg dig ner ditt jävla flöthubbe. Fan tog han vägen. Amen! Det kändes som det kom från höger också. Gå in i kyrkan och se om jag kan få lite vantage point där. Det börjar hända lite grejer här, ja. Nej, det här är inget roligt för nu börjar det göra ont. Fan, är tornet där? Ja, men det är bra. Det var painkillers i alla fall. Ja, kolla på Akka då. Har du någon? Nu kommer det till jävel då. Vad fan tog jag drickan för då? Jag tror de slog grönt. Nej. Vad är dumt att släppa dem där. Men de har ingen bil i alla fall. Men de börjar ju komma springande här någonstans. Hur är cirkeln då? Nej, fan. De är i... Ja, men blir den mindre än sådär? Eller är det sista? Ja, det blir... ja, ja. Han kommer... Ja, fan. Mindre, då står du med näsa mot näsa. Ja, oh, okej. Okay. Ah, ja. Har du sett dem, eller? De var ju 2.30 vid de husen där. Ja, men stå still när jag ska skjuta det. 300. Ja. Ah. Hej då på dig, springer mot 280. Natti natti, eller vad du nu ska göra. Kul att du kom in och tittade i alla fall. Där. Har du mil bakom? 30 kycklingar har jag minst tagit hem. Ja, alltså... När man vinner får man en chicken dinner, antar jag. Så du har vunnit 30 matcher. Du hade velat haft 100. Hur många matcher har du kört då, Torak? Den är mer intressant. Vi kan ju börja räkna ut procent. Där nere är det folk. Ja, vi har ju folk 190. Men jag har varit de som sprang mot 280 vill jag väldigt gärna hitta på, ja, kan jag ju säga. Ringer de upp mot pipen? Pipen. Ja, jag har inte full HP, jag måste fixa det. Fjorton kvar. Fan, nu börjar det tunna ut alltså. Röda skjulet, 230. Ser jag inte. Så många, har ingen koll. Han är där inne. Om du får gissa, det sitter någon 290 och skjuter också. Snackar vi 100, 200, 700, 1500? Fan, tycker inte om zonen. Fan!
Man kan inte få allt här i världen nu. Oh. Jag tycker vi springer högervarv. Högervarv? Ja, men vi har ju inte koll på de två. Nej, men vi vet att de finns där. Här är 10 kvar. Inte den där jävla troff skotträffar heller. Han tittar inte ens på dig. Tack. Där! Fan! 300! Bra! Nähä! Aj, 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 aj. Nej, så får jag fram fel! Men... Åh, oh, nej, det ska se dem. Skit, skit, skit. Är han nära? Det finns... Ja, det är nära. Är han nära? Ja, hyfsat. Kan jag komma och rädda dig? Jag ser han inte nu. Kryper så. Har du meds? Ja. Ja, medan ni avslutar det här så drar jag en 7 så är vi redo sen. Jävla så jävel. Skynda dig fuskis, spring mot mig. Ja, jag är på väg. Börjes granatkastandet där. Nu är det folk nära du. Vänster om stenen, vänster om stenen. Samma sten. Jag tog han. En kvar. Oh, det ser bra ut för er ju. Käften. Håll i rörelse hela tiden. Fan är han då? Där! Jag går upp. Fortsätt skjut mot han. Ja, vänta, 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 vänta. Yes! Där är jag! Bra, Kalle! Sådär, men det är så långt inne det. Fy fan! Fantastic Four fick vi. Ja, det fick vi. Nu väckte jag nog hela... 4 kills! Ja, det är då bra mycket bättre det här spelet sen senaste uppdateringen. För förr träffade jag tammefan ingenting. Men jag suger så in i helvete på avstånd fortfarande kan jag säga. Så skriver de Toffes första kyckling. Han var ju för fan inte ens med att dela. det var första kycklingen. Där kom han. Han ligger här. Chicken dinner. Ej, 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 ej.
Printscreener också eller? Gjort bakgrunder av det. Så. Va? Printscreener nu och gör bakgrundsbilder. Varför det är alldeles för sent. Alldeles för sent. Men däremot så kommer jag stänga av musiken. Jag kommer försöka lyssna mer. Ja. Men en fjäder kan du få, Toffe. En fjäder? Kan jag bara en fjäder? Mm. Men det är ju det här som är så kul med teamplay. Att om man är en douche behöver man inte göra ett skit. Man vinner i alla fall. Jajamän, Torak. Vi hörs sen när du kommer online. Jag fick en kyckling i alla fall. Även om jag inte förtjänar den någonstans. Det gjorde du väl? Du höll dig undan. Ja, jo i och för sig. Jag ställer inte till med mer problem än nödvändigt liksom. Toppe är väldigt toppe vart vi hoppar, ja. Då gör jag det. Då ska vi se. Jag tycker att det känns... Ja. Och här hoppar du inte över hela mappen. Bara så att du vet. Nej, men vi provar den där. Du kan hoppa två rutor om du drar ut på det. Yes. Så det där blir bra. Mm. Prova den. Får vi se vad det men är. Men nu är det... Nu är det vad? Men det är någon som sitter och spelar musik i planen. Ja, jag har stängt av det. Det är alltid någon jävel som ska börja på skrika och ha så. Jag har in-game voicen. Den är borta för länge sedan. Då ska vi se. Om vi lyckas pricka dit. Vi kan säga så här. Om du börjar på dyka två små rutor innan. Så du liksom drar fallskärmen när du är två rutor ifrån där du ska landa. Då brukar det gå rätt så bra. Bara dyka med fallskärmen för att komma rätt. Ah, okej. Okay. Ett pin till här. Yes. Jaha. Amen. Eller i alla fall en person. Jag ser två. Det är en som har landat redan. Ah. Det är en person här uppe med mig också. Ja, Mello, försök att backa. Vi landade lite tidigare, såg jag. Nej, jag tar huset här. Yes. Vi svarar en tjomme med oss här, va, Mello? Ja, han är bakom mig. Har pistol. Jag har ingenting. Ah, jag är nere! Den jag har huset. Ingenting. Ingenting. Ja, där är jag borta. Jag har en rökgranat. Ah! Vet vart han är? Ja, jag är nere. Jag såg det vart vet vart han är? Nej. Då gör vi så här helt enkelt. Jag hoppar ur den gruppen. De får fortsätta köra den matchen. Det kommer gå. Det gick inte alls som det ska. Men. Nu. Kör vi lite golf. Så Mr. Marcus, är du fortfarande kvar här så kan vi dra igång lite golf. Se om vi kan få någon kontakt med honom. Jag ska sätta upp. Den ska sätta upp och sen så ska vi klicka ur där. Golfit, jajamän. Nu blir det golfit. Ska vi se om han ens är online fortfarande. Ja, det är han. Så vi gör så här, vi gör ett call till honom. Får vi se. Hallå? Hej, Toffe. Nej men tjena! Jag hoppade precis in i samtalet, gjorde bort mig ju. men jag hoppade precis ut för att de kommer köra skitlänge och jag dog direkt. Så det var så här, totalt jävla värdelöst. Vad sa du, Matilda? Arken. Eller vill du din eller min? Då ska vi se, då kan vi ju faktiskt slå på lite musika igen. Där. Vi kanske den där listan kan vi göra.
Så. Hej Toffe. Nej men tjenare. Är du sugen på lite golf? Mm. Då ska vi se. Då har jag fått klart den. Den är uppe där. Den är uppe där. Så. Och så ska vi öppna golfet. Då ska vi öppna golfet. Golfet. Man måste ha lite en pitch där. Golfet. Golfet. Fortsätter du på din golfbana förut? Jag har... Nej. Jag har 4 på den bara. Ja, okej. Okay. Ja, natt på dig, Mello. Hade. Vi skulle ju för sig kunna köra... Vad kan jag ha? Jag tror jag har 8 banor totalt om man slår ihop de två. Men jag vet inte om det är något... Däremot så skulle man kunna bygga på banan om du är sugen på det. Det går ju ändå att köra ett dubbelbygg. Nej, men då kör vi så här då. Ska vi köra en originalbana eller ska vi hitta en som är spacad random? Jag ska bara skriva ut på Twitter. Jag kör minigolf på Toffe stream. Så. Ah. Ja, det hade varit kul om vi kunde få in lite folk så det blir... Någon mer än bara du och jag. Jag vet inte. Jag alltså standardbanan var jättelänge sedan jag körde, så kör vi kan köra. Vi kan ju börja med det i alla fall. Okej. Vi skulle kunna köra en, jag drar en host här. Så vi kör ett password på, vi behöver inte ens ha. Jo, vi kan ha ett password. Vi kör ska vi ta Kalle med små bokstäver alltihop. Den är inte privat, så där select map. Så kör vi... Ja, den där vet jag fan om jag ens har kört så mycket. Vi kör originalen pirat. The Pirate. Mm. Oj, oh, jävlar, jag har ju till och med glömt att snitta av den där. Så ska det vara. Där. Nu ser folk vad vi håller på med också. Oh. Jag gillar när folk ser vad vi håller på med. Ja, alltså det, jag vet inte vad det är. Jag har så mycket att lära. Det är så enkelt. Jag ska bara klicka på rätt saker vid rätt tillfälle, men jag glömmer av det, jag missar saker, alltså det är fan. Då ska vi se. Är det någon i chatten som har golfet som är sugen på att dra ett game? Så det är bara hoppa in. Ni såg vilken server det var, ni såg password. Eller password är Kalle med små bokstäver. K-A-L-L-E. Vi väntar någon minut eller sådär, så får vi se om det är någon som hoppar in. Annars så drar vi ett game här. Ja, annars blir det en epic battle mellan oss. Ja, precis. Och varje gång jag kör golfit på stream så brukar jag ofta sätta tidsgräns för varje hål på 2:30. Ja, okej. Okay. Jag brukar alltid köra 30 sekunder mer. För att det känns som att jag vet inte, det känns bättre när man har stream igång. Det är typ som att det är stream delay fast ändå inte. Och så, liksom, jag vet inte. Ja, men precis. Ja. Ja, men det, man ska hinna reagera på det. Liksom. Exakt. Och om det blir lite för mycket överklass, att jag klassar över dig hur mycket som helst. Och vinner som en helvete och du bara tycker att det är tråkigt att spela. Då hade vi ju kunnat köra en sån här, att man har andra klubbor, vet, en sån karta. Oh, det var fan riktigt länge sedan. Det, ja, exakt. Det, jag kan inte det. Så jag är inte bättre på det. Liksom. Ja, men det är fan bra alternativ. Eller hade vi bara kunnat köra standardbana med sådana klubbor. Det är ganska kul också. Att hitta genvägar liksom. Men hur får man till dem då? Det är bara du är väldigt speläge står det där. Står klassiskt. Du kan ta custom. Och sen allow golf clubs. Oh. Ja men det kör vi direkt. Jag är fan sugen på det. Okay. Jag försöker få någon form av revansch. Du kommer ihåg vilka golfklubbor det finns eller? Ja det är bara 1, 2, 3 va? Ja exakt. Och då är det... trean är driven va? Ettan är vanliga, tvåan är putt. Eller den här uppskjutaren liksom. Ja, lobben. Ja, exakt. Ja men vi provar, får vi se vad fan som händer. More to come står det i för sig här. Så det kanske finns en liten uppdateringsvariant på gång. Ja alltså det har stått more to come där hela tiden. Men förut var det typ bara 2 grejer. Så de andra sakerna har kommit till under tiden. Ah, okej. Okay. Så det, förmodligen ska det komma ännu mer. Men så.
Just nu har bara det kommit. Då ska vi se. Det var bara 1, 2, 3 va? Ja. Ja, exakt. Och det var så. Driven upp 3:an. Och... Ja, exakt. Man får kolla lite extra noga på klubborna liksom. När du får fram dem. Ja. Åh jävlar vad den flög upp där. Så du tänkte chippa upp direkt nu? Ja. Det där är putten. Det är... Nej, åh, så drog jag ett sånt putteflaskslag. Rakt i. Nej, så åkte den ut. Skojar rakt i. Åh, jag där du. Där du. Två slag. Och då wastade jag ändå ett slag på så här jättemeningslös putt. Ah, vad dåligt. Det här kanske är min grej. Din stick. Ja. Kolla igen. Nej, lite sand. Åh. Ja, du kommer ändå få ett skavslag inom mig. Kolla. Mm. Det här gillar jag. Det här är bra game mode. Vänta, vi ska bara rakt in i... Ja, exakt. Det räcker med en sån liten smygputt. Får du inte... Ah. Den här funktionen gillar direkt inte. I, hole in one. Nej, gjorde du. Ja. Studsar du på... Ja, frågan är ju... Där kanske? Fan! Du bara, nej, hur klarar du av det här? Gör jag också själv. Här, ska vi se. Nej, så nära! Oh, jag slog alldeles för löst. Om man får slå henne, jag skojar. Den gillar jag däremot. Och så slog jag alldeles för hårt istället. Nej, slå för hårt, alltså! Där, äntligen. Men jag tycker inte om det här systemet att man ska skjuta i kanon. Alltså. Nej, jag hatar kanonerna. Ska man in i hålet? Är det där som är the way to go? Ah. Det är fönstret. Åh, direkt ner i hålet. Ja, vi båda. 3-3. Fan, står det totalskåren då? Oh, det här är intressant. Nej, det är det inte. Det är jävligt intressant. Hur ser det ut det här då? Man ska alltså över... Oh. Oh. Frågan är om man ska typ dra en drive här. Nej, för då kommer man ju träffa i... Eller, ja, oh, i och för sig. Åh, oh, 2! Ah, precis. Nu måste vi fira en hole in one. Ja, ah, det var fan ändå jättenära kändes det som, men det var det inte. Jag körde vanligt skott va. Men! Och så över huset också. Nu kommer det här, 13 ja. Lever, det är 2 slag in nu. Men det är så allt eller inget. Ja, du. Precis på kanten. 1 slag kvar nu om du får hole in one. Eller även om du får hole in one så kommer det ändå vara lika. Nu då. Och så får du det! Yes! 13 är det lika igen. Fan, ja. Jag som kände att jag hade ett övertag där. Det kändes bra jag gjorde det. Ah, nu då. Vi ska dit bort. Nej, det gick inte, slår du! Jag tror ändå på den här. Och så var det alldeles för löst. Jag tror ändå på den där. Man ska bara ta i lite mer. Kolla, vet du. Åh, oh, yes! Den satt som en smäck på en gammal gubbe på en höstdag. Alltså, för fan för dig. Där! Var du då? 3 slag. Fy fan. Ja, men det här... Ja, Ja, där finns ju kanonen precis bredvid. Så, bara en lagom hård chip. Perfekt. Och sen gissar jag på att vi ska dit. Det kanske var det. Vi ska unna. Ja, jag säger. Så vi ska vara ute i något. Där. Nej, men slog han med fel klubba! Yes. Åh, oh, vi ska ut där. Okej. Okay. Kan man göra det här på något bra sätt? Kan likadant ta den vägen, tror jag. Ta vilken väg du vill. Alla leder samma. Nej. Eller, ja, nej. Ja, så länge man träffar... 5. Ja, du kommer ju få definitivt mindre 5. Och våga chippa här. Det är ju frågan. Så vi drar en lös chip. Ja, det är ändå över hindret. Ja, det gjorde jag med. Fast jag råkade slå 1 slag dåligt där uppe. Och du råkade slå 1 slag dåligt här! Yes! Fast du har ändå 3 slag när du kommer under mig liksom. Men nu är ju frågan.
kommer den här gå i. Det gör den. Det gör den inte! Nej! Fan! Du fan alltså. Alltså hjärnblödning deluxe. Du ligger ju närmare igen. Du är liksom bättre på detta, men du gör mer misstag. Ja, men det är det. Jag, fan. Oh, vänta här då. Ja, holy one! Långt. Har du plöjt över? En till nu failar så ligger vi lika. Yes! Nu kommer du... Ja, du ligger före nu va? Ja, nu ligger jag före ett skott. Ett skott. Fan också. Alla är fan så här alltså. Ja, men... Holy one! Ja men fan, sluta nu! Hur går det till? Nej, alltså kolla! Jag behöver de första banorna för att lära mig hur klubban fungerar. Ja, men sen det, efter det är det bara räkna ut fysik, matematik man, och granat. Man bara tittar i busken och allting går åt helvete liksom. Typ så där, alldeles för löst. Kom till och med tillbaks. Det här är bara skjuta normalt, eller? Nej, jag sköt för hårt. Perfekt. Ja, då har vi fått ihop den i alla fall. Vågar man skön... Hej. Den här är riktigt jävla drygare. Så kan man typ göra... Ja, jag tänker köra en vanlig på det här. Nej! Ja, bara för att komma ut. Nej, ja, jag tänkte in i kanon också, men jag lyckades inte. Åh nej, jag kommer ännu längre. Alltså jag har otur. Det är oturen nummer ett. Spelar du PUBG? Åh just fan. Sorry, jag måste ju byta den här också. Det är det jag säger. Jag har inte koll på vad jag håller på med. Golfit ska det ju stå här. Golfit. Uppdatera. Så. Och Abbe har precis följt kanalen. Tack så jättemycket och välkommen in till streamen. Jag fick asdåligt på den här. Det är ju för sig jävligt bra. Så siktar jag på den så borde den hoppa rakt in i nästa kanon. Nej! Oh, yes. Fick du den rakt in i nästa? Oh yes. Alltså, om man siktar på den. Kan man lita på dem där verkligen? Vad fan siktar du på där? Jag siktar på den blåa. Du siktar på fel. Oh. Man kan inte lita på dem. Det är bara grönor som siktar på. Men, vad är det för regel? Så händer det för mig med. Amen. Kolla nu. Nu springer det iväg. Då skiter jag i den. Jag kör rätt upp kanon. Det gick inte heller. Det var inte så mycket bättre. Men det hade nog gått. Ja. Visst fan ska det gå? Om man typ siktar lite längre ner va? Ja, det... exakt. Och sen har du gröna där borta, två sidor. Ja. Oh. Så vilken är då? Jag kör den vänster. Den där. Högra vet jag inte var den leder. Jaha, det var till och med tre stycken. Nej, jag körde den i mitten nu. För jag såg inte att det fanns en typ. Chip! Nej, ja, nästan snyggt. Seriöst! Ja. Hur står det nu då? Kan jag testa min map som jag gjorde? Ja, okej. Om du... Just det, du kan inte skicka länkar här. Hur ska vi om du skriver ut namnet på din map, exakt vad den heter, så skulle vi kunna prova på den faktiskt. Vi ska alltså ner dit. Men det finns ingen bättre väg och det verkar som att den vanliga klubban är den bästa. Men... Nej, jag tror inte på den. Vi jag ska ner det hålet. Så jag kommer köra en... Och så var det träd i vägen, givetvis. Har ni testat minigolfbanorna i scrapen? Ja, det har vi gjort. Och det var riktigt kul var det. Det var riktigt jävla kul faktiskt. Ja. Skulle bara haft en bättre boll i den. Ja, men faktiskt. Bollen var inte helt rund. Den här collision var inte helt rund. Det var den som bollen. Jag kollade på Scrapmans minigolf faktiskt också. Okej. Okay. Och jag tyckte den var sämre än vad våran var. Oh. De gjorde så att de... Fan. Jag vet inte om du har sett den. Jag har sett thumbnailen. Mer än så har jag inte gjort faktiskt. Ja, okej. För jag kollade på videon för jag var nyfiken. För att jag ville ju inte kolla på den i början bara för att inte råka ta inspirationen.
Ja, exakt. Men jag tror det var bra att vi inte gjorde det, för jag tyckte våran var mycket bättre. Ah, sweet. För att de gjorde två banor var, en svår och en lätt, och sen satte de ihop det. Eller sen spelade de en i taget, så det satt inte liksom inte samma värde överhuvudtaget. Ah, okej. Okay. Och de satte inga regler överhuvudtaget, så att folk gjorde fel banor och testade dem inte och liksom. Det var ganska krångligt. Och de använde en boll som var helt rund, vilket är bättre. Liksom. Ah. Men de använde en boll som hade så mycket tyngd att den studsade ingenstans. Så det var liksom, bollen var fortfarande sämre även om våran hade... Så man skulle ha tagit sämre. Det bästa från två världar. Exakt. Vi hade en dålig boll och de hade också rent textat en dålig boll, men hade bra collision. Så. Ja, men för fan! Ska man dit eller vad fan ska man? Äntligen in i. Ska man dit emellan? Eller bak där? Typ dit. Ja, tror jag. I mellan träarna liksom. Ja, vi ska se. Nej, man får inte gå ut i V-läger när man sitter i kanonen. Nej, exakt. Så ja, vi provar typ där kanske. Åh, chippa över hela den rampen. Ja, jag var ändå kvar i. Jag chippa över rampen och fick den i. Det är ändå ett trickshot. Åh, alltså varför skulle jag ens försöka på det? Där har vi det. Åh, den går i alla fall. Gött. Där, åh, 41. Hmm. Vi ser här dit bort. Då är, här är nog ett vanligt slag bättre där. Det känns som det, va? Bara... Oh, stanna. Eller? Nej! Yes! Det är perfekt ut. Ja, du kan inte ha sån tur jämt och ständigt. Jag behöver bara ha mer tur. Fan! Alltså, det är ju helt sinnessjukt. Studsar du i den? Ja, men jag studsade på kanten och sen så flög jag över hålet och landade i ett annat jävla skithål. Men vad fan? Åh, för hårt. Nu då? Där har vi den! Där satt han. Där har vi den inte! Nej, där har du det. Skithålet. Man ska inte vara där i. Och du har så här fancy hatt och grejer. Ja, jag har fancy hat, ja. Jag fick bunny buggy's ears. Det kanske man skulle sätta dit. Nej, men skojar de eller? Stanna där. Ah, yes. Där har vi den. Vad är det då? Det är hats, va? Där har vi bunny ears. Nu jävlar. Nu då. Oh, upp i alla fall. Oh, oh. Fast den här är ändå klurig. Ja, precis. Oh, fan. Där måste man börja beräkna vinklarna i svängen, liksom. Beräkna fel som fan. Jaha, nu då? Och det är också kanon. Mm-hmm. Det är streamen. Ska man typ göra en sån här? Finns det någon väg över? Nej, dit bort ska vi. Åh! Oh, men jag hittar någonting intressant. Nej. Hittar du en genväg? Ja, det finns ju mål precis bredvid. Oh, och så ligger jag svindåligt till här. Fan, jag måste... Fan, vad dålig jag är på att chippa. Det är så jävla löst man måste slå. Det här kan fan pay off. Ja! Jajamän! Nej, du bara druttade ut precis på kanten ju. Fan. Vad kom du i mål här? Ja. Men jag vet inte fan hur många slag fick jag. Tre. Kom igen. Yes, där. Fyra. Har du skrapat av ett slag, men... Ja, men det räcker inte. Det är inte över förrän den tjocka kvinnan sjunger, eller vad säger man? Här är det en jävla chip, du. Hej då. Ja, men det är ändå helt okej. Okay. Du kom ändå dit, liksom. Ja. Oj. Nej! Åh, precis på kanten. Ah, fy fan. Ja, det är två på den. Det här.
Det här spelet alltså. Varför har du kaninöron? Ja, men jag valde dem precis. Det är asnice. Ja, men den där var bra. Den skulle gjort först. Ja, varför kan jag inte göra så här bra slag direkt från början varje gång? Ja, men vad fan! Hörde du vad jag sa? Han skrek så jävla högt att det lät som att du skulle höra det på mitt headset. Ja, jag blir så jävla arg på det här. Nej, jag den här rakt över hela skiten. Alltså du borde alltid kolla runt omkring ifall det finns hål runt omkring. Det är ju för sig sant. Ja, det fanns inte på denna, men bara för att du borde bli van med det liksom. Man gör en mellanlandning här. Nej, så kommer jag. Nej, såklart. Jag tror ändå att man ska köra en sån. Jag tror ändå man ska köra direkt, hela vägen direkt. Som exakt. Jag gjorde precis. Härligt. Men hur fan klarar du av det varenda jävla gång alltså? I målet, härligt alltså. Och så studsar jag lite snett. Ja, nu blir det en chip här. Blir det en chip nu? Ja, okej. Okay. Jag trodde du menade en chip från hela början. Nej, fy fan, det hade ju varit ett dödsläge alltså. Ja. Går du att spela här utan rage? Nej, det är ju fan frågan om alltså. Här kör vi en chip rakt i. Kolla. Åh, rakt i. Ja, Vi båda. Jag trodde att det skulle gå snett alltså. Det var sista valet. Enda sättet du hade kvar och liksom klara dig. Alltså, seriöst. Jag fick nya öron förresten. Ja, jag fick en plunge. Men om vi gör så här då. Om vi drar exit och sen så ska vi lyckas hitta den banan där. Vad hette den nu då? Vad skrev han? Där. Abbe #1 heter den. Så vi går in på... Där ska vi se om vi kan få till en... Vi ska bara hitta vart allting finns. Workshop. Söker vi på Abbe. Eller var det dubbel A kanske? Nej, Abbe dubbel E är det. Abbe. Där har vi Abbe 1. Abonnera. Vill han vara med och köra också eller? För det kan du ju vara ifall du sitter vid datorn. Ja, absolut. Det är bara att hoppa med in. Alla som har spelet får jättegärna hoppa med in. Det är golfigt. Och du lär ha lösenord Kalle, eller? Vi kör samma igen. Vi kör Kalle med små bokstäver. K-A-L-L-E. Select map. Och då ska vi då hitta den där Abbe. Den borde ha hamnat här, va? Kan du inte låta Toffe vinna någon samling glad? Nej, för jag vet for a fact att Toffe hade inte blivit glad om jag gav upp på banan. Nej, för fan. Ska jag vinna Toffe så... Toffe vill ha en match. Och ja. Även om han förlorar hela tiden så är han en sån snubbe som fortsätter kämpa. Men jag vet ju att jag kan. Det går ju bara inte bra någonstans. Det är sådär. Jag vet att jag är bäst. Men inte just nu bara. Ja, men typ aldrig. Det är så jävla störigt. Men jag fattar inte, varför får jag inte upp hans bana här? Den borde ligga har han laddat upp den precis? Och i så fall kanske han måste göra den offentlig innan. Mm, men jag lyckades ju hitta den i alla fall. Ja, du har prenumererat på den. Ja. Då ska den ju komma fram ifall du klickar på. Frågan är om jag måste göra så här till och med. Att jag öppnar upp den här. Har den ens hämtat den? Den har hämtat den. Vi gör så här då. Om jag backar ut från back. Och sen så hostar vi ett nytt game. Kalle. Select map. Där har vi. Nej. Åh, man skulle bara scrolla längre ner. Fy fan, det var ju bara mina egna banor jag såg där uppe. Post. Alltså. Hur fan var det här då? Hur joinar man by doing. Man bara klickar på join game istället. Och så letar du efter Toffe server. Borde den heta Toffe Backlist server? Ja, och nu är den uppe. Nu är den uppe. Så att nu kan du söka efter servern. Och password är Kalle med små bokstäver.
Så vi låter det här ligga kvar en liten stund så alla som vill kan hänga på. Mm, jag käkar en donut så länge. Det gör du rätt i. Fan vad gott med donut. Åh. Det hade jag också velat haft. Du hade rätt, det var asgott. Åh, fan. Är den sån med strössel på? Eller är den bara helt smooth? Det är bara sockrig. Det är bara sockrig. Sebbe kommer in. Oj, nu rullar det. Nej, Torakan, du kan ju komma in på golf. Det är klart att han ska komma in på golf. Vi kanske slutar spela ett spel, men vi fortsätter på det andra. Spiriten är fortfarande kvar. Precis. Vi bara flyttar fokus till skjuta folk till skjuta bollar. Exakt, ungefär samma sak. Bara att bollarna inte kan dö. Ja, typ. Däremot så känner sig ju ägaren till bollen att han vill dö ibland när det inte går bra. Mm. Men det är en annan sak. Ah, okej. Okay. Det är Abbe. Abbe, han är här inne. Det är han som är Lennart Blad. Mm. Ah, ja, men vi trycker väl ready så provar vi Abbes bana. Får vi se vad det är för något. Mm. Det här kan ju bli intressant. Oh shit, det plinkar i början. Ja, eller så ska man hoppa in i en portal. Jag tror att den portalen är där för att du ska komma ut därifrån ifall du får fel väg. Så kan det vara. I och för sig så fick jag ändå någonting bra där. Shit, jag fick precis hole in one då. Ja. Men fy fan för dig. Jag tog målet längst upp. Och jag fick tuba precis, nu. Precis där fram här. Alltså det är ju helt jävla otroligt. Och så hamnar jag här ute igen. Nu kommer jag säkert få samma skit igen. Too bad. Eller? Oh nej, nej, den går i. Japp, den gick i. Aha, det finns bara too bad eller new try. Så det ena slösar ut skott och det andra gör det inte. Då får du bara ny. Precis, ja. Så det är, det är målet det enda. Du ska få i den här. Ja, och det är klart som fan att du ska komma i på första. Mm. Nu har ju du liksom dubbel ledning. Ja, jag har dubbel ledning på alltså ett slag eller? Ja, fortfarande dubbelt eller? Ja, jo. Men 100%. Fyra gånger mer än med de andra. De andra har väldigt otur. Ja, de har inte skills på. Det är där det handlar om. Har du inte golfit? Vad fan, det är lätt att skaffa ju. Mm-hmm. Toffe rekommenderar. Ja, 100%. Finns på Steam. Kostar typ 100 spänn. Ja. Är du Rafuskus som köper det här? Han tyckte inte alls det var jättebra. vänta nu. Han markerar en jävla lopp där ju. Vänta, försöker han skita på sin egna bana? Det ser nästan ut som det. Han försöker skita på sin egna bana. Han lyckas nästan. Alltså frågan är ju hur fick han den att liksom poppa upp så där? Det finns en liten kant. Alltså man är ju på en backe så. Det finns en liten kant där. Ja. Så slår du perfekt slag kan nog fina på dig. Ja, där måste han vara sur nu. Håller på att spara till Golf Club 2019. Ja, jag såg att du postade den i Discorden där, Torek. Men det är ett långgolfspel, eller hur? Är det till och med simulatoraktigt eller är det bara ett välgjort spel? Just det, jag skulle ju fixa den jävla community-grejen också. Vilken community-grej? På Twitch så kan man ju slänga i communities på något sätt. Och jag trodde att jag hade lagt in den här shit-gruppen. Ja, det står för Superheroes in Training, det betyder inte skit. Det är det som är. Men man kan ändå ha den gruppen i sin community på något vis. Och jag... Menar du att du har en att du streamar via en sån här grupp? Jag vet inte riktigt. Du vill inte streama via 90GK då? För att de där bästa som köper 90GK har ju sån. Du har en community där också. Kan man ha fler? Ja. Det vet jag inte, jag tror det. Jävel vad jag flög ut. Vi kan kolla lite grann på sånt där efter vi har spelat klart. Ja, för då behöver jag bara bjuda in det och så bara accepterar det. Ah. Då står det liksom Toffe Backlin play, eller det står så här playing Minecraft till exempel on team 90EQ.
Exakt. Ja, det är ju den. Då kanske man inte kan ha fler än en då. Jag tror dock du kan ha fler. För jag för mig har sett fler. Alltså att Team 90 EQ så bara komma och så fler. Ja, ah, okej. Okay. Ja, men det hade varit perfekt. Det gick inte förut, vet jag. Men jag tror det går nu. Man kan ha tre communities tillagda. Sweet. Ja, ah, exakt. Max 3. Ja, ah, men det är exakt. Då ska vi... Det där ska vi kika på. Har jag gått runt ett varv eller var det typ dubbelt upp? Det var samma lika två gånger. Jag tror det var gånger. Dubbelt upp. Ja, det är typ som man ska runt. Jävla varv, ja. Så det är ett jävla hål här. Ja. Oh. Ja, det är inte så tur. Där var också ett hål. Oh! Oh! Nej! Jag la mig i det. Du och din jävla tur, alltså. Det... Nej, men vad fan? Vad hände? Jag sköt in i hålet och så, oh, så kom jag in perfekt i det igen. Alltså, du är... Vad fan är det där, alltså? Nu... Det är lite små hål överallt. Ah, fy fan. Det är så jävla lång bana. Det var ju par på den här. Fem! Oh, det kanske finns en shortcut någonstans som inte... Oj, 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 nu hamnar jag ute i grönsakerna. Men den är ju för lång. Jag har nästan slått varenda slag bra. Och jag har inte ens nått målet än. Mm. Jag hade sett målet än. Nu har jag sista slaget. Vilken jävla lång bana. Och där är målet självklart. Och när jag slog sista slaget. Där är det. Nej, jag kom 14. Ja, jag fick också 14. Typ alla fick 14, va? Mm. Alla 14. Nej, det var bara en som fick 12. Och det var faktiskt creator. Ja. Och han kommer över här, gud. Ingen annan kommer över förutom jag. Nej, men jag är mållös. Jag förstår inte hur det går till. Hur kan du lyckas varenda jävla gång? Ja, men det enda du behöver vara är målfull. Är du mållös, då har du inget mål. Alltså, det, jag ska ha det så. Jag ska ha det in mind. Och så är målet precis där. Åh, oh, jag tror det. Vilken jävla luring. Så om jag slår typ så där hårt. Åh, oh, där satt han! Yes. Visserligen fem, men ändå. Det var så jävla tur. Jag förstår inte varför. Nej, fan, jag har inte tur någonstans. Åh, oh, nej, stackars Ebbe. Han hade ändå tur, fast han hade inte tur. Han gjorde precis som man ska göra. Det är bara att målet sitter lite utanför kanten. Det finns ett gap där. Ah. Så han ramlade liksom emellan gapet. Han gjorde för bra helt enkelt. Nu missar extra hål. Fanns det ett extra hål? Det är det jag misstänker. Alltså, det finns lite cheats på den här banan. Någonstans finns det lite genvägar och grejer. Här ser väldigt mycket ut som ett ställe där det hade kunnat finnas en genväg bakåt. Mm, det fanns en portal där. Frågan är om jag gjorde bort mig och inte ta den. Men där finns ett hål i alla fall. Så om vi provar att... Aj. Ja, det var hole in one på det. Dängen. Nej, alla det var fick det. Typ hole in one nu. Fy fan, jag såg den ju. Varför skulle jag inte tagit den för? Ja, jag håller på att rulla ner här med mina kaninöron. Ja, du är den enda som är kvar. Men låt mig bollen stå still då för fan. Så jag kan... Ah! Nej! Alltså, my life! In hur Minecraft. Hur är det ens möjligt? Ja, my Kalla life in Minecraft. Bro. My life in golfet. Är det här också en luring, eller? Det känns som att det finns en luring. Det blir nu man ska vänta tills creatorn har kört. Ja, men jag tror ändå att man ska göra... Jag tror inte riktigt på den. Fast det funkar, eller? Ja, Sebbe kom ändå i, så att bara slå lagom hårt så. Oh, kan det vara perfect? Det har varit jävla mig perfect. Hole in one. Fy fan. Det är inte ofta den texten visas på min skärm, kan man ju säga. Jag ligger ändå tvåa. Ja, för fan, jag är så stolt. Jag skulle inte kunna köra en replay på det där. Om jag skulle redigera det här avsnittet så hade det varit en replay på replay på replay. Och sista replayen hade varit extra långsam.
Men det är 21-26. Det var bara fem hål. Så jag fick inte chans att vinna. Hål. När det väl börjar gå lite bra så kan jag inte ens... Oh, hela världen är emot mig. Alltså seriöst. Skulle du inte skicka klippet? Vänta nu, vad händer i chatten? Ska du skicka ett klipp? Ni missade hålet. Ja, ah, okej. Okay, han... Men vänta, du kan göra klipp på Twitch. Kan du göra? Toffe? Ja? Ska vi köra någon annan standardbana med de andra klubborna? Ja, ja. Det gör vi definitivt. Så jag hostar game. Samma password. Mm. Select map. Och sen så kör vi... Vi kör winter. Vinterbanan kör vi. Och Adam spelar golfet just nu. Varför kommer han inte in i stream? Spelar han golf? Men Adam! Adam! Adam. Vi skriver till Adam. Adam! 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 Ja, just det. Han kan inte komma in här. Vi sitter ju i privatsamtal. Oh! Bjud in han för fan! Kom in för fan! Adam. Han är i det här idiot. Nu. Adam. Idiot. Sorry. Vi tänkte inte det är inte, så, det är inte så mycket jag kan göra liksom. Adam. Nej. Adam. Men nu är du här i alla fall. Välkommen in i streamen. Mm. Hej Adam. Adam. Så. Då har vi med oss Adam. Är det någon mer som ska med? Att det var jobbig Marcus. Ja. Jag vet själv att jag var för jobbig mot Adam. TCT Gamer 1 finns också. Okej, okay, jag vet inte om vi testar den här. Men vi ska prova den. 2.30 Toffe. Följer inte valvakan. 2.30 ska vi ha. Valvakan, den är inte klar än va? Nej, jag håller på att kolla på den. Ja, det är därför jag är lite sketchy på hur länge vi ska köra. För jag är intresserad av resultatet. Men det är 121 distrikt kvar. Ja, ah, okej. Okay. Så det är ändå det är ett tag kvar. Det är nästan klart. Ja, men det kommer hålla bara långsammare och långsammare för dem att kolla. Ja, det är de största distrikten kvar nu. Så de ramlar in. De sa att det skulle vara klart till 11. Mm. Ja, det var det jag tänkte också. Men det har varit ovanligt segt de här sista. Oj, jag glömde att bli redo. Så där då. Ja, just det. Det är specialklubben nu. Om du inte har fattat det. Det är 1, 2, 3, 4. Yes. 1, 2, 3, va? Jajamän. Jag tror ändå att det är the way to go. Åh, oh, så precis över. Precis över. Ice cold, baby. Där har vi det. 2. Ice cold, baby. Mm. Hoppar du in på ett jävla... Alltså, du kan inte börja med att bara hålla in one hela skiten, liksom. Jag rullade över kanten så här precis. Det var liksom... Jag kunde ha stannat uppe på den här kullen. Alltså. Har du röstat idag? Nej, jag har inte röstat idag. Jag röstade typ 22 eller 24 förra månaden. Så att jag förtidsröstade jättetidigt, gjorde jag. Mm. Ska man köra en chip eller bara... Alltså... Det var tok förlöst. Det var perfekt! Alltså, när jag känner i kroppen att det går åt helvete så är det ändå bra. Jag ska inte gå på mina instinkter. Det är du och jag, Toffe. Jag körde förlöst, men i helvete var det. Ja, men jag körde svinlöst och det var ändå bra ändå. Här däremot kan man typ göra en sån. Snälla, snälla, snälla. Nej! Seriöst! Så snyggt, Toffe. Så snyggt. Hur fan? Jävlar! Nej. Händer det grejer här? Nej, men, jag får inte bli för exalterad, för du kommer straffa sig i slutändan. Mm, jag sitter som ett litet barn och bara gnuggar händerna liksom så här. Oh, den där var fin, Adam. Den var riktigt snygg. Den var spot on. Ja, du fick ju mig där på den. Ja. Jag tror ändå att man ska göra en... Åh, oh, vänta. Jag måste kolla hur fan det ser ut här nere. Oh, den där är farlig alltså. Det där är, jävligt inte farlig. Nådigt. Nej, fan.
Jag testar ändå. Den är fall. Den är... Jag har nog inte kört den här. Ja, där vi är. 3. Ja, 3. 3. Ja. Så då innebär att jag måste sätta nu. Toffe är den nu. Jag fegade, gjorde jag. Nej! Ja, det är exakt likadant som du gjorde. Lite för hårt. Det har varit ännu hårdare. Skit också. Det har varit ännu hårdare. Och lite förlöst. Skit. Nej. De landar i så hårt i målet att de landar 1000 gånger om. Har vi hittat Toffes svaghet här eller? Ja, det verkar inte bättre. Jag som tänkte att jag gjorde ett smart val och... Ja, där gick den i. Skit. Jag chansade ändå på att chippa in den. Ja, du gjorde det. Mm. Däremot så kanske man kan... Tjock! Nej! Ja, jag tänkte också börja för den borde vara en så lätt. Nej! Oj! Jag tog det lite för hårt. Där har vi den. Nej, fan! Spot on! Ja, jag har par i alla fall. Jag får det här par. Inte, det här går inte bra. Det här går inte bra, eller? Där har vi den. Åh! Oh. Nej! Du skojar mig! Okej, okay. Då ligger jag lika med Toffe i alla fall. Men det är jättekonstigt att jag ligger först för en gångs skull. Vi ligger delad detta plats. Fy fan, nu kan du ligga först. Jag ligger först. Jag ligger så jävla hårt först, även om vi har samma poäng av dem. Jag ligger först. För mig ligger jag först. Vad har Stemson för dator? Har hon en kärnkraft som dator? Ett kärnkraftverk som dator? Hur mycket kostar hans dator? Hans speck på hans dator finns lite överallt. Bland annat på hans Twitch. Så gå in där och kolla. Kan du följa honom också om du inte redan gör det? Jag gissar på att du redan gör det, men... Här är någon som har gett upp. När man börjar slå så hårt, då... Då finns det ingenting annat att göra än att ge upp. Är här också bara rakt på, eller? Och så givetvis rakt in i vägghelvetet. Nej! Kan man knuffas? Man kan ställa in en inställning som man kan knuffas. Vi har inte den på just nu. Nej! Alltså för... Du bara ramlar över kanten. Alltså! Nej! Precis på kantjäveln! Toffe. Toffe, du tappar alltså, ledningen. Jag säger det! Alltså oturens man, det är jag. Rakt av. Alltså. Och så stod så jag jävla otur jag har! Vad otur? Det kallas att inte vara skillnad. Där har vi det. Boom, birdie. Men holy one, Toffe. Ja, det är inte bra. Speciellt inte när du ligger först. 17-20. Ajajaj. Det är 3 efter, alltså. Ajajaj. Och här är också en sån. Hur fan ska jag göra här? Kan man ens... Nej! Nej, det är... Va? Vilken... Alltså... Nej, det är inte värt det, alltså. Det här går... Urkast. Det var tydligen värt det, för jag glömde byta klubba. Och du lyckades? Nej, jag gjorde ju inte det. Jag trodde att den skulle gå i, men det gick alldeles för långt. Är det nu Adam förstör sig själv? Kom igen, glid i. Nej, glid inte i. Där har vi den! Nej, okej, då ligger vi lika. Så där ja, saker och ting händer. Oj, vad fan? Det är bara buskar överallt. Åh, oh, det är en sån. Sakfläck. Plopp. Där har vi den. Nej! Nej! Nej, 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 nej! Hole in one. Ja, oh, såklart. Min bara studsa och håll på och dumma sig. Där har vi den. Det har gått asdåligt för mig. Första hole in one jag får det så är det såklart. Alltså, man behövde hoppa. Va? Vad fan hände där? Ja! Jag fick inte slå mot hålet. Ja, det är en backe där, du. Va? Är det en backe? Honom? Det är en backe upp där. Precis på kanterna. What? Den är...
Det är jättedum dum design. Ja. Det är dum design. Jag har aldrig ens sett. Nu ligger ju Toffe före här. Mm. Fan, börjar inte jag ta i kapp också? Jag ligger lika som dig. Jag tror ändå på en sån här. Åh, snälla, snälla, snälla. Nej. Åh, nej. Nej, så slog jag bron. Ah, så nära hole in one. Där då. Nej. Ja, två. Frågan är om det spelar någon roll om man zoomar ut eller inte. Nej! Vad fan, får jag stå här uppe och skjuta? Ja, det kanske för sig... Kan... Det är nog bra. Ja, oh, nej. Det här är in. Oj, nu har jag kommit förbi allihop. Härligt, nu ligger vi lika, Toffe. Ja, men nej! Nu ligger jag före. Nej! Vi chippar, så jag får lite höjd. Varför sköt det där? Alltså, ser... Det var inte meningen att trycka framåt, utan jag ville bara slå... Det här gick dåligt. Det där gick riktigt kraftigt. Ja, men fy fan, hela mitt spel bara... Ja, Toffe, det är bra att det går lika dåligt för dig som det gjorde för mig. Ja, men det... Nej, inte ens det fick jag då. Måste du sätta den. Ja, vi gör så här då. Det här ska... Nej, inte ens det gick. Nu tycker jag ligger lika. Ja, men seriöst. Nej, nej, jag studsar emellan. Hole in one. Där har vi den. Kondor. Kondor. Nu fick jag tillbaka de slagen. Yes. Det var så dåligt. Igel. Och TCT Gamer, han fixar samma slag som jag gjorde. Jag lyckades alltså sätta emellan banan. Lilla gapet däremellan. Ja, vad är oddsen för det? Ja, lika stort som att sätta rakt i hålet. Antagligen. Det är fina grejer, vet du. Ska vi nu då? Hit ska vi. Nej! Mm, så vi kör en sån... Ah, för fan vad dåligt. Ja, ja, jag är över i alla fall. Och så får han tre. In en stäm. Ja, fast på tredje. Ja, ja, två. Fyra. Ja, du fick ändå bättre även när jag fick in från. Så. Mm. Fast du ligger en bit bak så att det är ju... Det går inte bra tyvärr, nu alltså. Tyvärr. Det är nu du börjar komma in i andra kurvan här. Det är därför jag börjar gå i kapp. Ja, så jävla hemskt. Och så mycket jävla blommor och skit överallt. Nej, för fan. Åh, oh, nej. Nej, nu då? Alltså, jag gillar inte där, den två. Tillbaks, där har vi den. Två. Booyah. Två också. Ja, så här sitter ni uppe sent. Ja, du. Lind Bloomer. Det gör vi. Drar lite golf. Sitter och käkar skit. Det är sånt man kan göra. Mm. En typisk söndagkväll. Och varför jag sitter och streamar en söndag kväll, det är bara för att jag jobbar natt. Så att jag kommer åka till jobbet imorgon på eftermiddagen. That's the way. Oh, vänta här. Här, crap. Här. Crap. Okej. Okay. Crap. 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 Ditt var crap. Crap, Marcus. Crap. Crap. Han är crap, det där är crap. Jag körde ju på en chip här bara för att då kommer du högre upp än vad du får fart. Mm, jag var också lite inne på det, men det... Åh, för hårt! Fy fan, jag är ändå kvar där. Ja, nu ligger vi lika igen, Toffe. Shit, alltså. 12 slag efter Marcus. Vi ska över dit helt enkelt, det är bara... Håll lite feeling för det. Rakt i, studsar ur. Nej. Hold in one. Han tar det. Ser rakt över. Satsar ni på första hålet? Det fanns ju jättelång landningsbana på andra. Ja, jo. Jag landade rakt i första hålet. Åh, TC Gamer gjorde en snygg grej där. Jag är jättedålig på att använda de här nya klubborna. Eller ja, nya och nya, men... Ja, ja, jag tycker de är jätteroliga, men jag också ja, de är jätteroliga, men jag är dålig på det. Jag tror vi alla är ganska dåliga på det. Jag tror ändå chippen är min favorit. Driver, vet fan. Jag tror alla är rätt så dåliga på den. Du satte också hole in one med den. Det är för att säga att det var de första två banor du gjorde. Ja, fast de satte ju med vanlig putten. Ja, men den andra, sjuan. Det är inte som att du har varit dålig med den klubban.
Det är inte alltid så att det kostar mer pengar att bygga en egen dator. Om du verkligen vet vad du vill ha så är det ofta billigare att bygga en egen dator från scratch. För då kan du köpa komponenterna var för sig och sen bygga ihop den själv. Annars så ska du betala för att någon har byggt ihop datorn. Du ska betala för att någon har installerat Windows på din dator. Och sen kanske du inte får exakt de grejerna du vill ha. Så ja, det kan vara olika. Ajajaj. Fan vad dåligt igår. Ja, däremot, om du hittar en dator som är färdigbyggd med exakt de sakerna du vill ha, så lugnt, kan det faktiskt vara billigare. Åh, rakt i hålet och sen rakt ut igen. Mm. Så jag är tydligen duktig på att sikta ibland, men alldeles för bra. Jag skulle behöva sikta tidigare så den studsar på någonting bra. Oj, nu är det jämnt. 144, 143. Ja, du. Nej. Två. Lopp. För långt. Skit också. Och det är näst sista hålet också. Jag är snälla så att jag får ligga här. Chopp. Alldeles för kort. Typ där då. Där har vi den. Yeah, booyah. Alltså nej. Vad är det här? Nej, Lennart Blad gick över. För fan, han skrev till mig kommer för det märket. För fan alltså. Han tog katt. Och det är sista banan sen. Mm, och jag, det går så dåligt för mig på den här. Jag har drömt att det har gått dåligt för mig på den här banan. Ja, men alltså jag lovar. Jag har så... Jag har inte spelat den här speciellt många gånger. Nej, det är därför jag trodde att det här aldrig skulle kunna inträffa. Jag drar en chansning bara. Jag slog i trä. Där har vi den. Hole in one. Fan också, du ska inte ha hole in one. Jag får hole in one. Men Lennart Blad nu, han ska inte få hole in one. För får han det, då kommer han leda. Han måste slå åtminstone två slag. Där har vi den. Han ligger bara lurkar här nu. Ja. Kom igen, slå inte bra nu. Det är driven. Använd driven. Jag körde faktiskt. Kom igen nu Lennart, du ska inte få den på hole in one. Nej, det där kommer han inte lyckas. Nej, den går om inte. Om han har använt driven då, så hade han lyckats. Okej, ett slag till nu, då vinner jag. Då blir det inte en draw. Det där tror jag inte heller han kommer in. Nej. Går inte. Han behöver driven. Jag säger det är driven. Yes. Det är driven men som skriker. Fan, då vann ju Marcus i alla driven. Fall. Drive. Jag sa ju det, driven gjorde då. Allt. Tog han driven gjorde allt. Jag vet inte, men det jag tror det vanliga är bara. Jag tyckte driven gjorde det mycket lättare. Jag körde putten först. Sen så fungerar det inte. Det här var roligt, vi kör en till. Ja. Putten är väl ändå den vanliga. Ja, den var riktigt snygg. Det var fan riktigt bra. Och jag fick spider hat. Jag fick pirate hat. Jag vann ändå, jag håller kvar mitt rykte. Ja, 50-51. Har du tagit tillbaks det nu? Ta tillbaks det? Ryktet? Ja, jag tog det från det igår. Ja, just det. Men jag vann också över Dande. Det måste ju vara asbra ju. Jag känner mig duktig. Alltså det här är min första rundan förra gången. Så var jag urkast också. Nu kommer jag vända det här och vinna. Ja. Jag ska alltså, bara Toffe gå in här. Skrev till mig, kom in för fan. Ja, hur ska jag komma in? Nej, jag skrev det precis samtidigt som jag kom på att du inte kan komma in. Mm. Jag ska matcha min boll med mina öron bara. Ja. Kanske lite mörkare. Där har vi boll och öron. Kombon. There we go. Apply. Så. Okej, okay, då kör vi så här då. Vi ska se om vi kan hitta han. Vad heter han då? TCT va? Vi provar att köra hans bana. Så ska vi se vad det är för. Ska vi ha konstiga klubbar? Ja, för fan. Men det kanske inte är rättvist om det är en sån. Nej, det jag tänker. Ja, men vi kör den med vanliga klubbor. Och sen så provar vi en till med konstiga klubbor. Nu ska jag bara förstå hur fan vart jag höll på. Det är så konstigt att komma in på workshopen när man inte är på riktiga Steam. Där har vi den. Om vi söker på TCT. Får vi upp någonting då? Ingenting. Cool touches. Men du måste nog skriva TCT Gamer för att det är samma ord.
Skriver du TCT så kommer du bara söka på det som ett ord, inte i ett ord. Nej, det blev samma här. Det kan ju vara så att den banan inte är öppen för allmänheten. För det verkar inte som att jag kan hitta TCT Gamer alls. Det finns ingenting för honom. Han skrev. Ja, en sec. Ja, jep. Vi väntar lite. Vi väntar lite. Ska vi se om vi kan få den att öppnas. För när man, jag tror det är så automatiskt att när du lägger upp en sån här workshop-fil så hamnar den som privat, va? Tror jag. Kan du söka på Stamsite där? Jag hade velat se om någon gjort en bana som är. Stamsite. Golf som fan. Ja, det finns en i alla fall. Stamsite, yeah. Ja. Vad är det här då? Vet du fan. Ja, vi provar. Den kan vi också prova på att köra. Se vad det är för någonting. Golf som fan. Det låter som att någonting som du skulle ha sagt. Det är golf som fan! Ja, men det är hela därför den heter. Prova det igen då. TCT. Oh, just det, inte med någon sak. Gamer. Ska vi inte trycka på fel där heller. Gamer. Testa vad söker. Fortfarande ingenting. Vad tycker du om att Mac Miller har gått bort? Jag vet inte vem Mac Miller är. Vet ni vem Mac Miller är? Nej. Nej, jag vet inte. Error 9 corrupted. Det kan ju betyda att det är en gammal version kanske? Oh, så kan det faktiskt vara. Men vi gör så här då. Under tiden ni testar och fixar det där. Eller ni ska vara med och spela såklart. Okej. Okay. Nej men vi kör en vanlig bana då. Så får vi se. Om ni kan lösa det till nästa gång kanske. Samma password. Kalle. Och så kör vi en originalbana igen. Ska vi prova att köra en sån där kanske? Graveyard? Jag hade kunnat testa den andra banan annars. Din bana tänkte du? Stäm. Faktiskt. Den borde också varit nedladdad nu. Postgame. Kalle. Select map. Då borde den ligga där. Golf som fan! Ska vi köra? Gött. Host. Vi ska köra classic mode. Vi har 2,3 minuter. In. Ja, du var riktigt jävla snabb in. Men jag hade velat veta vem Mac Miller var. Jag vet att det var någon som gick bort idag. Men frågan är om det var... Det var en svensk brottare som gick bort. Men Mac det var inte Miller. Mac Miller. Det var inte Mac Miller. Nej, ja just det var Frank Andersson var det. Ja. Mac Miller, en rappare är det. Ja, nej, jag vet inte alls vem Mac Miller är, tyvärr. Tråkigt att han gått bort, men... Ja, exakt. Mac Miller rappare. Så, ska vi se om vi kan få in alla andra också som var med. Abbe. Late Bloomer. Eller Lind Bloomer. Och Abbe, det var han som hette Lennart någonting, va? Mm. Så passa på att hoppa in här nu om du ska vara med. Och sen hade vi TCT. Eller sitter de och fixar sin bana kanske? Lösenordet är Kalle. Som alla andra gånger. Små bokstäver. K-A-L-L-E. Man värmer upp handleden. Kör ni någon teknik när ni håller på med det här innan liksom? Eller ni bara hoppar rakt in och funkar? Jag bara hoppas på att min mus inte ska göra tricks. Ja, jo. Jobbigt lägen liksom när man bara ska hoppas på att hårdvaran inte buggar ur.
Ja, så jag kontrollerar alltid att jag har den på rätt inställda sensplupar. Mm. För det är ett stort problem jag har, att jag råkat haft den på 4 någon gång. Mm. Och då, istället, jag brukar ha dem 2 då. Och 4, det är liksom, då flyger den fram. Här ska vi se. Du verkar ändå ha lite koll på han TCT där, Abbe. Vet om han ska vara med här? I sådana fall väntar vi. Annars så startar vi upp. Vi låter det gå någon minut eller två. Skit i honom. Yes, då kör vi. Start match. Då ska vi se. Nej, vi har inte specialklubbar alltså. Nej, nej. Det här är helt vanligt. Bara för att det ska bli rättvist. Golf som fan. Perfekt. Alltså, jag vet inte. Jag tror ändå man ska köra lite softish. Åh, det vart lite väl softish. Mm, nej, ingångsvinkeln var alldeles för dålig. Aj, det var jättedumt jag så. Rulla ut, Marcus, rulla ut. Nej, så får han den perfekt. Jag var inte beredd, så att jag bara råkade. Där har vi det. Ja, buggy. Och du fick den på 2, din jävel. Ja, och jag fick den på 3. Jag körde riktigt safe. Alltså 2 slag redan på första banan, det här. Det var för att det är din bana. Varför att det är min bana? Du, jag tror jag har kört den här banan. Det här kommer aldrig gå. Det går aldrig att skicka en rakt över. Nej, speciellt inte om man gör så där. Kom igen, slunga mig rätt nu då. Ge mig lite putt. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja, yes! Vad flyt du har, Toffe. Det där var lite sjukt, var det. Det var fan sjukt. Ja, men fy fan! Men det var så jag gjorde också, Marcus, så det är bra. Jag slog faktiskt lite lösare. Det var inte ens. Så. Där kommer vi lite rakt på. Nice. Oj, vad dålig. The Magenta Bunny is on the roll. Åh, rätt in i målområdet. Åh, vad fint. Fint. Ja, du landade också bra där. Så där då. 3. Par. Par. Jag ser Marcus klar den här. Oh, wait. Whoops. Med tanke på Ricky Pugge förtjänar han lite flyt. Ja, tack så mycket. Det är någon som är på min sida i alla fall. Spelar du inte? Nej, just det. Jag var och kollade valvakan. Jag såg att du startade Pugge bara. Ja, idag ja. Alltså, för fan. Mm. För spelar du också Pugge eller? Ibland. Ja, du får gärna med nästa gång. Alltså, jag tycker det är roligt att köra med folk. Jag tycker det är tråkigt att köra själv. Ja, men så är det ju. Jag har precis börjat med det så. Oh, den där är sur alltså. Han tog i lite för mycket. Ja, vad fan? Han tog i lite för lite. Och lite för lite. Nu funkar banan, den heter TCT Gamer 1. Jajamän, vi laddar ner den efter den här rundan så kör vi den. Kolla Toffe, vi ligger 1 och 2. Nej, men igen. Ser vi ett mönster här, tror jag. Nej, oj vad dåligt slag. Oj vad dåligt slag. Mm, ska nu måste jag ha en bra vinkel här. Men vad? Jag fick inte stå bara direkt på banan, va? Det har varit nästan perfekt. Skit också. Och du fick stå där, Adam. Oh. Ja, jag vet. Fan. Jag fick stå lite längre bak. Du låg lite för långt. Kom igen. Oh. Ja, vadå? Hamnade du mitt på banan och inte fick svara där? Ja, mitt på du landade banan. Lite för långt fram. Hmm. Du landar på zonen med rampen istället för zonen med blocket. Jo, exakt. Alltså det är ju skitsamma egentligen vad jag landade, för det var fortfarande fel. Där. Åh nej, lite tidigt. Såg ni vad jag gjorde? Nej. Du ser att rampen går ut lite på sidan där. Yes. Tillbaks. Jag rullade upp på den, rullade upp på kanten och tog mig över till den här sidan. Oh, yes! Ah.
Det här är löst. Nej, lite för löst. Det här vet du. Nu börjar det hända grejer. Nej, för hårt. Den lilla studsen alltså. Ja, det var inte bra. Det märks. Nej. Då? Nej. Det är ju skitdåligt. Jag fick bara 3, vet du. Den där alltså. Rullar rätt över. Men vad fan var den hårdsen slår då? Jag är helt... Alltså, helt ur det. Sådär. Tills du gamer precis följt kanalen. Tack så jättemycket och välkommen in till streamen. Vad händer här då? Inte för hårt. Jag ser att det är en konstig grej där bakom. Vad det är för hårt. Nej då, det där kan jag ändå funka. Jag får inte stå igen bara mitt på gatan, precis där alla andra är. Alltså. Alltså. Är det någon liten... Han landar alltså... för långt fram, tror jag. Men ändå, det är konstigt. Eller, att... nu får han sitta kvar. Ja, det känns jag... som grejen emot. I början kunde jag inte fokusera på grund av Matilda var här och höll på. Det alltså, sure. Där gick det dåligt på grund av det. Men det här, det är ju bara, alltså... Eller... Det känns sick när det är kartan så gör skiten. Ja, jo. Men då har du säkert en... Vad fan hände där? Men det kan ju vara så att det finns en punkt på kartan som... de har missat att liksom lägga en accesspunkt där. Och så jag träffar varenda som kan. Ja, så det är bara en pixel egentligen. Mm. Stopp. Oh, här ska jag vinna med Toffe. Vart är han? Kom igen, 4-4. Nej, jag får inte i den. Fint. Det är fint. Oh, fan, inte i den. 5. Vad fick fint. Du då? 3. 3? Mm. Oh, den är riktigt bra. Mm, jag kunde ha fått den på 2 om jag var bra på rampskottet. Ah. För jag landade precis i den rampen på första slaget. Ja, jag är inte med i ens listan längre, så det är ingen idé att räkna med mig nu. Nu vet du hur det känns, din jävel. Ja, alltså, det känns som att jag har försökt, men banan är emot mig. Det känns inte som att det är mitt fel ens. Du, ibland känner vi som så du... Jo, men det beror på om man känner eller om det faktiskt är liksom så. Va? Jag kan väl hålla med att den här gången så var det ju faktiskt banans fel. Det fanns alltså, jag har ju spelat dåligt de första grejerna, men banan har också varit så jävla emot. Jag gillar inte den här banan. Det är lite ironiskt också att den banan är till mig. Ja, faktiskt. Oh, yes, där gick det! Bunny ears, rakt i birdie. Birdie, nanna. Ja, alltså, jag får jättemycket på den här. Det tycker vi är bra. Jag klarar inte av att hoppa över här. Där har vi dig, Adam. Jag fick också birdie. Ja, men du siktar ju, fan, du ligger ju långt bak. Du ska ju inte gå i kurvan och allting. Vad säger du? Där satt den. Fan, bara för att jag så klarar det precis. Det var dåligt, men det var ändå okej. Ja, men nu har vi fått lite en ändring här i scoreboarden. Det gillar vi. Det kommer, får man ligga här? Ner. Ja. Åh, såklart förlöst. Nej, man får inte göra så. Jag kan inte ens... Två. Nej, så jävla dumt. Fick, så jävla... Du fick slå den där. Du kunde slå den så snyggt där. Fick du också då? Nej! Okej. Den alltså. Jag jag slog den. Ah, så som Toffe gjorde, fast jag slog i kanten och i tillbaks igen i hålet. Fy fan, där rökte typ 3 skott. Ja, det gjorde det. Helt åt helvete. Nej. Nu, den där är ett hål. Ja, där. Så där ska du från första början. Vad är det för hål vi ska in i då? Sista. Så vi ska slå så hårt som möjligt. Exakt. Så vi kör en sån där. Och bara rullar in i sista. Like a boss.
Sista inte ens bra. Näst sista. Fan också. Jag trodde faktiskt inte det fanns den här sista. Kan man göra typ sådär? Ah, jag ska slå ett hårdare. Och lite annan vinkel på det. Den blir svår att sätta. Du måste slå den lös. Ah, jag skulle nog slått den rakt mot håll, fast slått den lös så du bara gled in på kanten sådär. Ja, det hade funkat också faktiskt. Mm. Ja, toppen, nu är jag förbi dig. Det är du. Med två slag dessutom. Jag tänker inte chansa. Så det är... Eller, man vill ju så gärna bara poppa den rakt över där. Så, nej. Givetvis så satt den. Där har vi den. Ho, det var fint, Toffe. Like a balls. Nej! Alltså, fan! Jag måste skaffa magkänsla för vinklar, alltså. Mm. Skit också. Jag tappade en till plats, Toffe. Nej, tappade jag en till. Ja. Och nu är det nej, oj, vad jag inte. Jag skulle slå all mer hårt. Det är bara rakt fram. Så... Ja. Pop it! Skulle ha slått lite hårdare. Åh! Oh. Va? Man får inte hårdare. Stanna där helt enkelt. Skulle ha slått lite hårdare. Och så hamnar Marcus såklart inne i... Ja, men okej, jag fick stå här i alla fall. Jag fick tre. Ja, tre. Där har vi det, Boogie. Boogie till Boogie. Boogie till Boogie. Inte Lindblommor fick den i på två. Det är inte bra. Nej. Nej. Åh, nej. Okej. Vad kan ge mig... Ja, det är fan bäst att köra det här hållet, alltså. Då ska vi slå där... Åh, oh, vad fint. Här ligger jag bra. Fan! Jag som planerar det här så bra. Där. Kolla. Det är fint, det är fint. Sen bara smyga ner i hålet. Jajamän, Albatros. Det Lindblommor får den på fem. Asså! Albatros på mig också. Åh nej, du har inte ens kommit ut från start, alltså. Det går inte bra för Marcus den här gången. Nej. Det går riktigt jävla dåligt. Jag har kommit ut från start, by the way, men jag åkte direkt utanför här istället. Bara för jag råkar glida på stubben. Alltså, jag har en teori. Frågan är om det här funkar på samma sätt som Scrap Mechanic gör. Att den som är host har typ noll ping whatsoever. Och de andra får kämpa lite grann med ping. Jag tror inte det, för att det känns exakt likadant som om jag vore host. Ja, men med timingar och sånt, det är inte det som är problemet, liksom. Har du med så? Det ser inte fel ut. Nej, oj, shit, det där var alldeles bra. Nej, du är bara allmänt kass just nu. Ja. Fan också. Åh nej, nu lämnar jag bakom roten. Ja, det är inte bra. Vart är Lindblommor? Ja, Lindblommor går inte bra för. Där är han. Yes! Jag kommer ta tillbaka där. Han kommer vara tiden på 7. Det är lika. Uff. Men gå i. Nej. Ah, men seriös! Fy fan, millimetern. Ah, dubbel bogey och alltihop. Okej, det är en liten klack där. Oh, alltså. Okej, jag kom tillbaks. Så. Och sen ska vi då klacka oss upp dit. Perfekt. Och sen ska vi klacka oss ner dit. Så där ska man spela golf. Varför gör jag inte så i latin för? Här. Två. Va? Två. Jag slog den lite snett på den väggen så fick jag en direkt i backen. Men fy fan, jag tyckte jag var svindukt där. Men att den går där. I ändå på två. Alltså, jag kommer lagga ut härifrån nu. Kommer det? Ja. Jag tror det i alla fall. Vadå då? Ja, för jag...
jag ser inte vilken score vi har fått på den här. Ooh. Vilken bana var det? Det här var 15. Den var fin, din Bloomer. Ja, okej. Ja, jag ser en score. Okej. Okay. För vi fick precis 0-3-0-0-0. För mig. Okej. Okay. Men du kan fortsätta spela. Jag kommer fortsätta spela. Jag kan ju spela fortfarande. Fråga om dina slag räknas då? Och så, jag ska titta. Alltså, jag ska titta. Räknas de för er? Ser ni mina slag? Ja. Mm. Ja, men då fungerar det fortfarande. Det är bara att jag kan inte se scoren. Det här är inte lätt alltså. Jag tror det blir en sån här mysslag för att det har varit alldeles för hårt slag. Problemet är att jag kan lagga ut när som helst. Åh, nej. Vad står det förresten? Vi ska se när alla gått i mål här. Mm. Jag tappar ju på den här kan jag säga. Par i alla fall. Vad fick ni ändra då? 5. Ja, 4, 3, 6. Ja, 6 där. Vad står det? Vi ska se. Vi måste bara låta Lennart gå i mål här. Okej. Det sista. Och du ser inte vad de gör heller? Jo, jag ser vad folk gör, men jag ser inte scoren. Den är fast på 14 för mig. Så för mig så står det 56. Ja, okej. Okay. Adamne 63. Mig på 71. Lin Bloomer på 72. Lennart på 72. Och Stamsite på 81. Åh nej! Fy fan vad klantigt! 3. Och så får jag starta där nere också. Åh igen! Nej! Och så får... Åh fy fan! Där har vi dragit 3 skott. Åt helvete. Åh, det är ja, fy fan. Nej, jag träffade ju kanten på den där snea. Ja, okej. Ja. Och tredje gången jag skulle kicka ut, då träffade jag liksom precis på kanten så att den flög över alltihop istället. Någon blev knuffad rätt i hålet. Åh, Lennart. Lennart. Så där kan man göra. Åh, kunde inte vi bara krockat ihop med varandra där? Det hade jag tyckt om, va? Då hade du knuffat i mig. Aha. Ja, bör det i alla fall. Åh, det är inför sista banan nu. Det är så jobbigt att inte veta vad jag har för poäng. Det är 69. Fast jag vet att jag leder. Ja, men det... Jo, det gör du faktiskt, men... Men jag vet ju inte hur mycket jag leder med. Du får ja, jag ska inte ens visa dig streamen längre. Nej, säg... Ja! Jag har ju streamen att kolla på. Nej, jag ska inte ens se streamen. Vänta, var det här sista? Det här var sista. Är det sista? Det här, ja, jag tror det var näst sista. Åh nej, så yes. Resultatet är redan klart. Damn. Ja, nu ser jag resultatet. Fan. Jag kom under par också. Det vart en guldkrona för Adam. Och 69. Åh, det här är inte nice alltså. Jag gav sist. Ja, Marcus, alltså det känns ju som när jag kommer tillbaks, körde min uppvärmningsbana, så går det inte så bra för det längre. Det är så. Vi gör så här, vi ska se om vi kan få igång den här TCT Gamer 1-banan. Det blir sista för ikväll. Mm. Så vi söker igen. Där har vi den. Den är uppe. Jag tror jag ska skippa sista. Jajamän, det gör du. Så, jag kan förstå så... det att du hoppar av. Du vill inte skämma ut det mer. Ja, nej, det är inte på grund av det faktiskt. Nej, jag vet att det inte är det, men Kalle. Man kan ju skämta lite. Ja, men ja, ni får det så bra. Ja, tack för att vara med i streamen. Vi hörs. Ja, fan, det är självklart. Yes. Ha då. Hej. Där har vi den. PCT Gamer nummer 1. Så hostar vi den. Mm. Den är uppe. Så jag vet, jag håller den på att joina den. Ja, du är snabb som fan alltså. Ja, men det är delta, du vet. Jo. Lin Bloomer. Men jag förlorade alltså nät i typ 10 sekunder.
Ja, okej, det är det som är problemet. Ja, det var det som gjorde att jag kraschade typ. Jag trodde ju skulle åka ur. Ja, det är jävligt skumt ändå att du inte faktiskt åkte ur. Ja. Att du lyckades reconnecta. Ja, alla bollarna blev ju den här fula rosa som de blir när man inte har connection. Men sen så började det ta sig tillbaks liksom, att ni fick namn och ni fick färg. Och... det bara smyger sig på sakta men säkert liksom. Ja. Den laddar på. Så där, vi ska se. TCT Gamer laddar någonting här, så vi låter han få den klar, tror jag. Han hoppar till och med ut. Ja. Vi ska se till. Vi väntar på att han kommer in igen. Mm. Are you ready, kids? Are you ready, kids? Oh, aj, aj, captain! I can't hear you. SpongeBob SquarePants. Jag kan inte ens melodin, fan. Who lives in a pineapple under the sea? Där är den, där är den. SpongeBob Fyrkant. Vem lever i en ananas? Djupt i det blå. SpongeBob Fyrkant. SpongeBob Fyrkant. SpongeBob Fyrkant. Varför kan han inte ladda sin egna map? Jag tror det är så här att jag har laddat ner mappen. Han måste ladda ner den igen. Från mig. Eller och då krockar det. Det verkar jävligt ologiskt om det är så. Men... om du inte får igång det här nu, TC Gamer. Så prova starta om spelet helt och hållet. Starta om stream, starta om spel. Nu är det 41 kvar bara så du vet. Oh, okej, okay, så valet är jävligt nära. Ja, det här blir verkligen sista gamet. Sen ska jag kolla på valet. Japp. Vill du ha lite resultat? Vad det står nu? Ja, poppa de tre största då. Tre största. Då har vi Socialdemokraterna. Ja. På 28,4%. Mm. Moderaterna på 19,8%. Och Sverigedemokraterna på 17,6%. Okej. Okay. Och de rödgröna och alliansen så står det 40,6 mot 40,3%. Oh, den är tajt. Med en personskillnad i riksdagen. Ah. Sist jag såg det i alla fall. Ja. Ah. Och det var typ 2 minuter sedan. Ja, men det är relativt uppdaterat. Det kan komma in typ ett distrikt och ändra det. Ja, visst, absolut. Det är inte färdigt någonstans, men... Nej. Man ser ändå... Men det är bara små ändringar just nu. Mm. Nej, det är ju slutresultatet som är det riktigt intressanta. Nu jäklar, nu kommer han in. Ja. Nu funkar det. Då drar vi sista gamet här. TCT Gamers bana, får vi se vad det här är. Ja, den har 10 banor. Ja. Och jag ser att den första är inte nådig. Men, nej, om man är ett pro som jag är, så får man ju en hole-in-one på den här. Fick du hole-in-one? Ja, det är klart jag gjorde det. Jag hatar sån här. Åh, vad kast. Och så kan man inte ens landa i vattnet. Ja, man får inte landa i vattnet. Nej, du får inte ens studsa i vattnet. Oh. Det gjorde jag ett bra val och bara studsa över hela skiten från början där. Åh, det var en dålig start. Mm. Och där ska vi egentligen bara rakt in. Jag fick den inte. Hole in one. Birdie. Du skämtar med mig. Jag studsar rakt på den men fick den inte. Jag liksom studsar på kant. Ja, jag måste studsa på kanten av den. Tjenare, knass och jalla. Välkommen in till streamen. Vi sitter och spelar lite golfigt här. Vi provar en bana som heter TCT Gamer 1, va? Ja. Åh, nej. Så jag vet inte fan, jag vill gärna titta på. Och så får man inte ligga där. Alltså han har, det här är en dålig designer. Man får inte vara kvar i loopen, eller vadå? Nej, du kommer se här. Åh, oh, är där bakom? Man kanske kan göra så där. Nej, det här jag inte får vara, eller? Ja, där får du inte ligga.
Ajajaj, det här kan bli problem. Ja, du, jag har haft problem med det. Så du måste landa precis i hålet. Eller studsa in i det. Åh, det är ändå så nära, det är så nära. Åh, oh, yes, gött. Tur du har. Jag hade sånt problem med det. Ja, den där är inte lätt, alltså. Nej. Var ska vi här? Ska man ner i... Okej, man ska ner i den, alltså. Okay, så jalla, följ kanalen. Tack så jättemycket och välkommen hit i streamen. Och så slår jag alldeles för hårt. Skit också. Röken här, effekten här är jättejobbig. Åh, rakt i! Fy fan, den där var riktigt bra. Ja, det är så här, jag tror det är en curse med den som har vunnit senaste. För det går skitkast för mig nu. Kolla. Nej. Åh, den hade varit så jävla fin att få rakt in där, alltså. Jo. Men ändå, par har varit där. Okej, vi ska över dit. Man kan åka i röret. Nej, det finns inte en chans. Oj. Nej. Jag flög över. Jag hatar de här banorna. Det här är det värsta jag vet. Så man måste ha en perfekt... Oj, jag var jävligt nära röret var jag. Och så slår jag för hårt igen. Skit! Jag slår för löst. Nej! Och så får man stå här. Okej, okay. Där har vi också ett sånt designproblem. Där bak ska man inte kunna vara. Alltså. Nej, vilket jävla fjuttslag. Det här går så dåligt. Alltså hur fan... Åh nej! Jag har inte tänkt klart. Jag ska slå i väggen såklart. Fy fan. Du missade det nu. Fan. Det är typ så där man ska göra. Det är ju svinlätt om man bara får till det. Ja. Så nu. Nu har jag två slag. Jag måste klara det nu. Och så slår jag för hårt igen. Och så hamnar jag där bak igen. Och så förlöst. Nej. Nu där kom det. Svårt. Där satt den. Nej, alldeles för hårt. Alltså, det var inte bra. Oh, nej. Nej, det är 14 på dig med. Shit, alltså. Nej, den där var svår. Den är riktigt svår. Ja. Här då. Vänta, fanns det? Vår... Oh, I see. Ja, jag såg den också. Nej, stenjävel! Jag fick den på 2 i alla fall. Ja, det gäller bara att slå hårt så in i helvete. Ja. Så Lindblom här som har tagit sig förbi i början. Då ligger vi till i scoren då. 23, 24, 27, 27, 32. Ja. Och det där 34. Sista... Ja, det vanliga hålet är inte... Hemskt, det är hemskt. Det är inte nådigt alltså. Nej, jag hatar såna här. Nej, alltså de är så svåra just det där momentet. Ja, men det... Koffer, när släpper du en ny bana? Det är så här att jag har två banor igång. Den ena banan bygger jag enbart när jag streamar. För att jag vill att streamen ska vara med och välja hur banan ska utformas. Den andra banan bygger jag lite för mig själv. Och jag har fått ihop 4 banor än så länge. Så jag har inget datum när den släpps, men ja, vet jag. 3-4 veckor kanske. Bana. Oh, jag tyckte jag fick fan i den rakt i, eller? Oh, det är bara att man ska få den rakt i. Typ sådär kan man göra. Ja, sådär kan man göra. Och så ska man upp här någonstans. Och man får inte slå för hårt heller. Jo, så. Man får slå jättehårt. Ah! Man ska slå jättehårt. Nej, man kan inte slå för hårt. Nej, jag menar det. Hårt. Jag skämtar med det. Åh, oh, nej. Den är skitjobbig.
Du ska slå så löst. Typ så där. Exakt så där ska du slå. Sweet. Och nu ska du inte slå för hårt. För om du gör det så... Man ska bara få den så här exakt. Och sen rakt ner. Ja, oh, nästan. Åh, nej, vad backe där. Okej, okay, så... Mm. Där har vi den. Där har vi den. Mm. Nej! Jag fick 6. Ja, jag fick den. Om man slår för hårt här. Så, oj. Ja. Oh. Varför har han inte gjort sina boxar osynliga? Okej. Alltså... Ja, vi chansar väl. Åh oh, nej, det... Man skulle runt den. Så... Tjong medaljongen. Okej, okay, och sen ska man skicka den igenom där, ja. Okej. Okay. Ja, det gäller att inte landa tillbaks på banan. Nej, just det. Oh, den här du. Så slå inte för löst. Oh, okay, det där var nära. Oh, oh, där har vi den. Nej, där satt den. Det är liksom en F. Det är värt att ta F. Ja, oh, det är fan värt att ta ett F där alltså. Mm. Och så där, går den i. Mm. Nej, jo den gick i. Jo, jag får inget pling när den går i liksom. Nej. Mm. Åh, sicken bra vinkel jag har. Lyckades du med the perfect move? Ja, men jag tror jag sitter i samma sitt som du, Jenny. Du kan slå direkt upp i liksom... Ja, förhoppningsvis. Snurran. Åh, oh, nej, nej, nej. Det där gick inte alls. Nej. Jag lyckades klara att lägga en jättebra vinkel för det. Ja, jag borde egentligen ha gjort det också. Jag fick nej, bara, det här är det här är svårt. Det här gillar jag inte. Jag klarade det. Inte. Jaha, oh, det här är inte roligt. Nej. Okej, okay, så jag ska egentligen bara... Slog jag ett slag? Ja, precis. Det gjorde jag. Fan också. Hur lång tid tar det att göra banor? Lång tid. Ja, det gör det verkligen. Så även om du har gjort en... innanför situationstecken lätt och simpel bana, så tar det ändå väldigt lång tid. Det, alltså, det där är inte nådigt. Oh. Precis vad kan. Nej det. Och så var det en jävla grop där. Vad fan såg jag inte den för? Jag gillar inte den här igen. Banan. Åh, jag gillar inte den här banan. Den är svår. Nu har jag bara inte bara ett slag kvar. Nej, så klarar jag inte. Oh, jag fick skjuta 3 gånger på hålet. Jag har bara ett försök. Mm. Och den går i. Den går fan inte i precis på kanten. Oh. Det gick i. Den gick i. Gjorde den där? Ja, 12 fick det. Alltså, varför får jag inte indikation på att den har gått i? För att den är elak. Ja, det stör mig. Vilket håll ska man gå här? Båda. Ja, det är samma på lika. Så jag tror jag har bäst vinkel åt det här hållet. Typ sådär. Den blev nog fruktansvärt jävla asbra det där slaget. Ja, du fick ett riktigt bra slag. Jag började slå fram ett slag. Sådär. Och sen bara rulla rakt i, rakt i. Nej, vad fan, det var ingen ramp där. Kan jag... Nej, det går inte att slå så. Varför testar jag det? Skitbra, för att lära mig någonting av det. Sådär, ja. Åh, oh, varför slog jag inte hårdare? Ja. Oh. Det finns en portal på den här, såklart. Åh, oh, det finns ett jävla fuskhål. Han tog den på 2, va? Men, dude. Så tog jag den på 2, sista. Ja. I alla fall, streamen är slut. Tack så jättemycket alla som har suttit i chatten och tjötat. Även om vi hade problem i början på chatten. Eller på streamen. Allting var jätteknas i början. Men nu har vi ändå fått det att funka. Tack till Adamde som sitter kvar här och köpt lite golf med mig här. Ja. Och vad var det mer? Vi hade Fuskis var med, Akka var med, vi hade Stamsite var med. Så hur som helst, tack för alla som har varit med. Streamen är slut. Vi hörs nästa gång. Adios! Hej då!